när du spiller dig själv? Jag lagar film. Är du spiller eller vill du säga dig själv eller? Du behöver inte spilla. Nej, det går inte. Jag kan spilla ut kaffe kan jag göra. För jag hörde, läste också på internet att du har uppdrag till Baren. Ja. TV3. Ja. Hur var det? Det var inget särskilt med det. Vad gjorde du? Jag gjorde som jag spelade på scen. Ja. Mm. På skickelsen Ender. Det är ja. Ja, jeg skal ha deg gærlig. Ja, det går rett der. Skal jeg komme og tente den her eller Må du passe deg litt, for den er tung. Den er tung. Nå har vi bandert veldig bra her, altså. Ja, jeg må bak til deg. Ja, nettopp. Gardin, ja. Jeg må ha den. Jeg skal ha den på innsida. Ok. Du har flere roller du spiller. Du har Eddie Medusa og Hitler. Ja, har du börjat nu eller? Ja. Er ikke det? Vi er hele tiden. Mange velkomne til den intervjuen som de skal lage her med Eddie Medusa. Jeg skal bare berätta det at jeg har Sveriges største sluer. Ja. Ja. Nå må jo være alvorlig. Never. Vi ler ikke fordi vi ikke vil ha meg selv på videoen. Nei, jeg forstår ikke hva de sier altså, men det... Åh, du forstår ikke hva de sier. Norske. Ja. Ja, du har jo en bra sang om nordmennene, at det siste du vil bli kalt er nordmann. Ja, ja. Den er rolig, den. Ja, så det er det jeg har blitt kalt nordmann. Ja, den er ikke rolig, den er morsom. Rolig på svensk. Det er akkurat det samme som vi sier, jævla svenske, sier vi. Ja, det er roligt det med. Men du, blir du kalt Eddie Medusa? Er det kaller folk deg Eddie, eller kaller du deg ditt opprinnelige navn? Ja, de fleste kaller meg Eddie, men de som verkligen känner mig, de kaller mig för Errol. För det heter jag ju. Er det to forskjellige... Skikkelser? Nej. De er exakt de samme. Yes. Og det samme er også... er Hitler. Hvem er han? Er Hitler? Ja. Det er meg, fast enda mer kjør. Hvor ofte bruker du han? Ja, det är inte så mycket nu för tiden, var mest för jag var yngre, när jag var 25 sådär. Så, det är rätt lustigt, förr i tiden sa ni 25 och 35 i Norge, men det säger ni inte längre, jag har sett. Säg 21 och 31. Ja, 25. Men äldre människor säger 25. Jag kan också säga 25. Ja, ja. Jag är 25. Ja. Men så ni försöker bli lite mer internationella då? 35. I'm 53 years old, you know. And I don't think it is so jävla passande att köra med. Nej, Hitler, det är... Nej, det är inte så mycket nu. Du är färdig med honom. Ja, för att jag kan ju lika gärna, om jag vill skoja och göra dumma saker, så kan jag lika gärna kalla mig Eddie Medusa eller Errol Norstedt eller så. I Hitler, det var mest för länge, länge sedan då, för att jag vill ha ett namn som alla känner till.
Och alla känner ju till E-Hitler. Eller Hitler. Och så typ jag mig till E-Hitler då. Så de inte skulle tro att det var någonting med nazism eller någonting sånt. För det har det aldrig varit. Utan det har bara varit... Det är Hitler det. Ja, och så Hitler så folk på truten och kommer in och säger: hur gammal är ni egentligen? Jag är 53 år. Jag tycker ni är barnsliga. Ja. Jaså? Det är Hitler det. Han är lite våldlig. Va? Han är lite våldlig. Han är... Ja, han är våldsam, ja. Våldsam, ja. Ja, mycket våldsam. Icke så... Eddie Medusa är inte så våldsam. Nej. Han är snill. Ja, han är snill. Snill mot alla. Mm. Han är så. Men jag har läst att du inte menar något med något med många av de testantexterna dina, att det är bara tull. Är det tull att betala på många år? Mm. Nej, men ja, men det får man ju fundera ut själv vad som är allvar och vad som är skämt. Det är en viss ironi. Ja, och hör man inte den ironin så ska man nog inte lyssna på mina låtar heller. Om man, då är man lite kort om huvudet, tror jag. Så, men det hör man ju när det är ironi. Det hör man ju. Men tror du, jag tänkte lite på ditt kvinnliga publikum. Ja. Vilket förhåll har du till din? Jag knullar med dem. Inte. Men det är min image att jag gör det, så att då säger väl jag att jag gör det då, bara för att det är min image att... Så att hörs det då till mikrofonen här? Norsk. Ja. Är det för lite ut då? Ja. Men du... Bra film det här. Jävla bra film. Men det är också ganska ironiskt för socialdemokratiet. Ja. Och etablissemanget. Mm. Och är det... Ja, dåligt föredöme att sitta här och röka, det ska man ju inte göra. Det kan jag säga med en gång. Det är idiotiskt att röka, men jag är ju idiot också. Det är ju det jag tjänar pengar på. Mm. Men det är en... För mig så virkar det som en viss politisk... innehåll i det, för exempel om kärnkraftverk. Ja, ja. Där är liksom, det är ju ytterst ironiskt när vi synger om att det är bra för skeletten våra, för då knäcker de som. Ja, det är ju precis samma som med mera brännvin, det är ju ironi. Så att... ja, jävla fin intervju det här. Men den ironin, men det är... Men har du spilt, eller läst att du blev, att radiostation som prövde att spela dig blev politianmält? Betyder det att du inte blir spilt på svensk radio? Ja, det betyder det. Att Eddie Medusa är tabu i Sverige i alla fall. Eddie Medusa är en idiot. Han vet ingenting. Han har bara en massa dumheter i huvudet. Och det vet alla som inte ens har hört mina låtar. De har bara hört vad de heter. Mina brännvin, brud med stora pattar och så vidare. Och eftersom det är de som bestämmer då, så spelas inte mina skivor i Sveriges Radio. Men det kan jag skita i nu, för nu finns det så mycket andra tv-kanaler och radiokanaler. Nu är det ingen som räknar med Sveriges Radio längre. Så att det kan kvitta. Jag har min publik ändå. Tillskure. Då kommer det massor med tillskure i alla fall. Och de köper mina plattor och så där så. Du har inte av mig någon spilt i svensk radio eller för din karriär? Va? Din karriär är inte av mig någon spilt i svensk radio? Nej. Jag har ju hållit på i 25 år nu, så att utan Sveriges Radio, det har ju gått bra. Men jag lurer på, du har ju snygga med om ronka och kuk och supa. Ja. Och när du snygger om supa så tänker jag lite på Bellman. Han har ju också drickeviser. Ja, ja. Är du inspirerad av Bellman? Nej, jag är inte inspirerad av Bellman för 5 öre. Även om han har gjort många fina visor. Men nej, jag
min inspiration kommer härifrån och härifrån. Och jag gärna själv, även om det kan verka otroligt. Så har jag så gärna här också. Ja, och så jag kan tänka själv, jag behöver inte använda några förebilder eller några idoler eller någonting sånt. Utan jag kan tänka själv faktiskt. Men du är ju ett förebilde för många, eller? Ja, jag gör, men det är väl en annan sak det. Du har ju kallt draggarkonger, är det inte? Är det något du ser på dig själv så? Nej. Men om folk vill se mig som raggarkung så gärna för mig. Om de vill se mig som Eddie Medusa, gärna för mig. Och gärna, vad som helst, bara de betalar för det. Så jag menar, det är fan. I'm only in this for the money, you know. De har två kameror här, det måste vi utnyttja då. Ja. Du spelar inte bara för pengar. Nej. Nej, för att det är morro. Mm. Du har alltid spelat. Ja, inte riktigt från början, så, men sen jag var 14 år. Då köpte jag min första gitarr. För 90 kronor. Jag jobbade på en bondgård en sommar. Och fick ihop till min första gitarr. Lärde mig spela på den. Och sen har det... Ja, sen det är det gamla vanliga ju. Det är som är varje artist, de börjar ju sådär någon gång. Men du, alltså, du skriver ju alla texterna dina själv också. Ja. Det är det inte alla som gör. Nej, jag vet det, men jag gör det. Det är mycket enklare, du får alla pengarna själv från Stim också. Just det. Men du har en grov ordbruk, kan man säga. En grå forbruk. Med att du brukar de orden ingen törr och nämner i en offentlighet. Som runka, kuk och frun. Runka, kuk och slicka fitta och sånt, ja. Jo, men det är jag ju nästan den enda som vågar göra, så att det är kanske därför jag har blivit lite unik. Du vet, jag växte ju upp i en sån miljö, så hade det varit nu så hade socialen tagit hand om mig. Där var det ju bara sånt och pratade jämt och sånt. De här, jag blev så van vid de orden så att men det är klart jag springer ju inte in på ålderdomshem och säger till en gammal man där, hej på dig, har du rönkat kuken idag va? Han skulle ju kanske kunna tycka att det var lustigt, han kanske skulle säga det att det var 12 år sedan jag låg i sluven. Men om man säger det till en gammal tant så blir hon säkert förnärmad om man säger, har du fått någon kuk idag kärringjävel? Och nej, det gör man ju inte va. Men sen när man underhåller pojkarna och sådär, de vill ju höra sånt. Så att då... ja, förutom ikväll nu då, så ska jag ha en matiné först för mycket unga personer. Då är det ju inget sånt va. För det får ju vara lite måtta på det. Nej, men så menar jag vuxna gutter och piker, menar det är ju... Vuxna piker tar också, de ser också självklart ironin i texterna dina, men de blir inte stött. Jo, en del blir ju det, men man kan inte vara alla till lags. Det går inte. En del blir ju arga förstås, men det får de väl bli då. Jag kan ju inte sluta upp och spela för folk bara för att kanske några stycken blir arga. Det är också någon texter om bilar, om kämpe 63. Ja. Och är det en del, du är en del av bilkultur i Sverige, eller som tillbaka till raggaren. Men du känner inte att du representerar en raggarkultur? Jo, det gör jag ju i viss mån då, ja. Men det är ju inte bara musiken i raggarkulturen, det är ju bilarna, det är ju klädseln, och det är ju sättet att leva då på somrarna när man är ute i sina bilar. Det är ju mycket. Det är mycket mer än bara musiken alltså. Du bor i en liten stuga i skogen? Ja. Ja, så lilla är det väl inte, men ja, den är liten kan man säga. Gammel och
ett ruckel som vi säger i Sverige. Ruckel. Ja. Du har ditt eget studio. Ja, jag har en liten studio nu. Brukar du det till att göra upptagningen i dig? Va? Brukar du det som studio för att göra skivorna dina? Ja, det är olika. Jag samarbetar mycket med olika grammofonbolag. Så att jag ger ut plattor på många olika grammofonbolag. Jag skriver aldrig kontrakt med dem, utan jag har ett muntligt avtal och så gör vi en platta. Så får vi se hur det går, så att jag har massor med plattor ute från olika håll. Samarbetar med Bert Karlsson i... Jag har gjort plattor på CBS och på Sony och... Ja, det är samma, men... Hos Ultima Thule och... Ja, lite överallt. Du är med... Eller du har kontakter i stora delar av svensk platebranschen? Ja, det kan man säga att jag... Så där är du accepterat. Det är bara svensk radio som inte vill ha det. Ja, svensk radio och tv. Ja, där är du tabu, eller du är förbjudet. Ja, det är bannlyst som det heter. Hur är kritikerna för musiken nu? Ja, de är ju lika okunniga då, för de förutsätter ju att de skriver aldrig någonting om mig nu för tiden. De har sagt det till Per Bjurman på Aftonbladet till exempel. Det var några fans till mig som ringde till honom faktiskt då. Och frågade varför har inte du recenserat Eddies senaste platta, en platta som heter Väg 13 då. Och då sa han det, ja, av princip så skriver inte vi någonting om Eddie Meduza. När de har kommit på att jag är alldeles för smart för dem, för att börja de skriva så, och intervjua mig, så kommer jag att veva ner dem. Jag kommer att prata sönder dem. De trodde ju från början att jag var en exceptionell dumskalle som var sån som att de trodde att jag var sån på riktigt, va? Så då tänkte de, honom kan vi hoppa på, han kan inte försvara sig i alla fall. Sen när de märker att jag kan försvara mig och till och med prata om kull dem, då vågar de inte skriva någonting om mig överhuvudtaget. Men som sagt, det har absolut ingen betydelse för min karriär, om man säger så. Absolut inte ett dugg. Det är rädd för dig, för det är erfart att du... Vi känner att du kan ta det. Ja, jag behöver inte press och radio. Det behövs inte. Jag säljer ändå. Jag finns där ändå. Vad slags planer har du för framtiden? Inga. Ingen. Jag har aldrig några planer. Jag tar varje dag som den kommer. Men du har ett bra band, eller? Jajamensan, Heatland Rockers, ja. Jo då. Jag har flera band i Sverige också som kompar mig, som också är bra. Men de här är... De är unga. Ja. De är uppväxta med Eddie Meduza. De började lyssna på Eddie Meduza när de var 7-8 år. Så du är en slags guru för dig? Ja, lite grann, det kan man väl säga. Fast på en kamratlig nivå då. Du säger att du har flera band. Turnerar du med det? Ja. Turnerar du med flera band än bara det band du har med ikväll? Ja. Ja, just nu har jag två band som det här Heatland Rockers, och så är det Olas band från Västergötland i Sverige. Från Skara är de. Den studiotrummis som jag träffar där som är ute och, som jag spelar med ibland också då, hans band. Så att, ja, på den bogen är det. Hur ofta spelar du konserter i löpet av en uke? Ja, det är inte så ofta, det är kanske 3-4 gånger i månaden så där. Det räcker för att jag ska leva på det. Mm. Det behövs inte mer, jag behöver betala mina räkningar bara. Sen behöver jag inte mer. Till de enkla kläder jag går i. Ser så dum jag ser ut, jag har inget smink och inga ringar och ingen halskedja. Utan jag är så vacker som jag är, jag använder mina grimaser som prydnad istället för ringar och sånt. Om jag ska pryda upp mig någon gång och gå på krogen så kan jag komma såhär. Jaha, säger han. Det har du inte. Jaså? Ja. Du har en liten skuespelare i magen. Ja, skuespelare i magen, ja. Det måste jag ha många skuespelare där i. I fan nu. Ja, det är så.
Det är många skuespelare i den mannen. Har du angevidda? Har du angevidda? Nej, nej. Men om man slår till en norrman då, så ska man, de ska ju alltid säga någonting när man klipper till dem. Om man slår till en skåning till exempel så blir det BEDO! Och slår man till en norrman så blir det HARDANGEVIDDA! Så blir det. Det är säkert. Tror du mig inte? Ja, det är sant. Ja, så finns det ju en del norrmän som säger det. Oslo! Finns det också. Men då du har en del, sänger du sin på engelsk. Ja. Har du med det komikerpreget in i de engelska sångerna dina, eller är det en annan del av din musikaliska utveckling? Ja, det är en annan del. Det var ju så jag började med det med Lusa från början då, att jag delade upp det. Hitler skulle vara en galna då. Eller Medusa skulle vara mer en traditionell rock'n'roll-sångare med rockabilly och sånt, va? Men sen så blandades det där ihop, så blev det Medusa alltihop då. Det gick ju bra det med. Men det är Eddie Medusa på svensk som är den som träcker mest människor. Eller när du spelar konserter, sjunger du både på engelsk och på svensk? Eller? Ja, ja, jag sjunger ju mest. Det blir ju mest svenska, det blir det ju. Skriver du engelska texter själv? Ja, visst, jo, jag skriver alla texter själv. Ja, men det är inte det starka komikerpräget på engelsk som du har i... Nej, det är ingen komikerprägel alls, utan det är ju mest, det är ju så att säga vanliga rock'n'roll-låtar då. Men du kör så starka på något stand-up session mellan låtarna dina? Ja, det vet jag inte om jag ska kalla det stand-up, för jag har aldrig något manus eller så. Eller någonting skrivet, utan bara pratar precis som det kommer. När jag står på scenen. Så blir det som det blir. Ni improviserar? Ja, visst, jo. Du planlägger inte för att gå på konsert att ja, nu ska jag ta upp det tema? Nej, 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 aldrig. Det skulle jag tycka, vad säger man, på något travlt, tråkigt. Fruktansvärt tråkigt, nej. Så allt kommer an på dagsformen om du, visst det är bra publikum och... Jo, det är klart, det gör det ju. Det gör det ju. Är det alltid en konsert, är det, när du håller en konsert, är det alltid göj att hålla en konsert? Eller är det någon gånger det är, du må göra det? Vad är forskjellen? Visst du, är det, för att spela musik, då må man ha det göj, ikke sant? Du må like det. Ja, ja, ja. Men går du på scenen någon gånger och tänker, åh, jag har inte lyst och fan, är jag hemma? Nej, det gör jag inte. Jag tänker aldrig att, åh, vad trist det ska bli. Men jag tänker ju inte varje gång vad roligt det ska bli. Jag menar, det var många år sedan, utan det är ett jobb för mig. Jag gör det som ett jobb. Och det är varken det. Jag är neutral, helt enkelt. Det är en rutin i det. Ja, det är en rutin. Alltså. Visst är det det? Ja, du har det göj i sig till dig. Det har du. Ja, det vet du fan. Jo, när jag skrattade, jag, oh, just det, det var i förrgår jag skrattade så gott sist. Det var när jag såg Herr Reis, de här som vann Melodifestivalen för många år sedan, de med de gyllene skorna. Det tyckte jag var göj, som du säger. Jo, men man står ju inte och rollskrattar på scenen. Vad roligt det här är. Utan det, och det tycker jag är bra för publikum också, att en artist kan göra det på rutin, för då blir det bra gjort, va. Står man där och alldeles för exalterad, eller om man sitter och är deppig, då blir det inte bra. Men det är ett arbete, man ska göra ett gott arbete för sin publik, för de har betalt för det. De har betalat för att höra det som de vill höra, det ska låta som de vill att det ska låta och så vidare. Ett hantverk. Ja, det är ett hantverk alltså, det är ju det. Så Eddie Medusa är en skickelse du har brukt många år på att perfektionera? Nej, ja, det har jag inte brytt mig om. Det har blivit som har blivit varje gång, men det är klart, med rutinen kommer ju säkerheten då på allt. Och ju mer man spelar ihop med bandet, ju säkrare blir ju de. Och
För att det hörs ju på skillighet om man spelar med ett band första gången. Det kan låta bra, men det låter inte sådär riktigt perfekt. Utan man måste öva ett tag först. Och så är det ju med allting. Hur länge har du spelat samman i bandet? Ja, det är ju det är nog 2 år nu, tror jag. Så det börjar att bli ganska samkört? Ja då. Oh, ja, det har vi varit länge. Har Eddie med du som några nya temar i sångtexten sina? Nej. Jag tänker inte på vad jag sjunger sådär, om det är några tema eller någonting, utan jag tar varje text för sig. Varje stund i livet tar jag för sig. Varje minut, varje sekund tar jag för sig. Jag tänker nog inte riktigt som andra. Jag kan inte sitta här och planera vad jag ska göra till jul. Jag vet ju inte ens om jag lever då. Så att jag tar en sak i taget. Däremot kan jag säga, jag ska träffa min chaufför ikväll som kommer från Småland, Sture Svensson. Och det ser jag fram emot, för honom kan jag gått lika. Och jag är inte på det hållet, nej. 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 Så sådana små saker i livet kan jag glädja mig åt då. Samtidigt som man kan bli väldigt deprimerad och ledsen när jag ser sådana här saker som World Trade Center och Kursk och allt sånt där. Men det är ju någonting som jag får ta för mig själv hemma. Det är inget som jag går upp på scenen med. Så det är en privat Eddie Meduza? Ja, då är jag Errol Norstedt. Errol Norstedt? Ja. Ja. Så nu är du Eddie Meduza, nu är du på jobb. Det kan man säga. Det kan man säga. Jag menar, om du utvecklar det här och vi träffas fler gånger, du och jag, och ni kanske vill bygga upp det här och göra någonting mer djupgående, då lär ni nog lära känna Errol Norstedt också, va? Mm. För det är trots allt lite skillnad på Errol Norstedt och Eddie Meduza. Men Eddie Meduza ska vara en kille som gör andra människor glada, va? Det, och då kan man inte stå och säga, jag är så deprimerad idag för att det dog en massa i Kursk, liksom. Det går inte att säga, utan det är bara att köra på. Ja. I det publiken vill ha. Ja. Mm. De vet att de får. Ja. Vad är det? Hej på dig, ditt långhårta svin! Hej på dig, då! Där har vi ett riktigt långhårigt svin! Han är kro! Så Hitler rockes! Det är det långhårigaste svinet i hela Kil. Ja, det är det. Ja, vi tar det inte på. Han håller med om det också. Ja, men det kan han hålla med om. Nu tar han det här, nu ska han slå någon i huvudet. Har han en hammare eller någonting? Han var en le. Det virker som om freden och ron här är en brutt. Ja. Jag ska gå ner och se om jag finner någon del. Ja. Hammare och bräckjärn, ja, då ser man. Det ska gå för sig ikväll, ja. Det kommer att gå för sig på scenen med hammare och bräckjärn. Ja. Det blir inte så... Nej, jag förstår inte vad hon sa, alltså. Går till för för sig. Man lägger på. Yeah. Selvis Presley. Nej, det hjälper inte. Jo då. Där stoppar den. Där var det slut. Där var det slut. Jävla kameran inte håller längre. Norsk kamera måste du ha. Nej, det är det inte. Canon. Jag tror inte Norge producerar. Amerikansk kamera. Ja, Canon är amerikansk. Du snackar många dialekter. Ja. Fordi du har vuxit upp många städer i, bott på väldigt många städer i Sverige. I Bergen, det har jag hört. Jo, det har jag gjort. Ja. När jag var 13 år så hade jag bott på 30 olika ställen. Oj. Sen har jag bott, men det var en gång när jag var 18 och jag räknade så här, för skojs skull. Slutade jag räkna därför. Sen har jag bott på massa ställen efteråt. Så jo då, och då gäller det när man börjar skolan då, en ny skola, så gäller det ju att blixtsnabbt lära sig hur de talade så man inte skulle bli mobbad då, va? Det är ingen idé att jag tittar in i den längre. Jag får titta in i den istället. Ja, just det. Jag blev väldigt mobbad när jag var liten. Det var väldigt synd om mig. Tyck nu synd om mig att komma till mina konserter och betala jättemycket pengar. Så jag blev stormrik. Ja.
Det är lite för sent att tänka på nu när jag är 53. Nu kan det kvitta. Nu, det är så bra som det är nu så. Mm. Det är så himla bra. Men kan du ta med damerna på logen om du vill? Jaha. Den är öppen nu. Ja, så det var det ni skulle göra, ja. Loge uppe. Ja, men det... För de hade inte nyckel. Mm. Där de hade ett flamenco-band hade stuckit av med nyckeln, så nu har de varit och brutt upp dörren. Ja, ja. Där uppe. Mm. Men, nej, vad var det jag skulle säga? Nu tänkte helt ut. Men nu har du ingen mic kopplad. Jag har mic och vi synker upp bandet efter vart. Ja, men det är ingen band i den ju. Jo, jag har satt in band. Ja, så, jaha. Mm. Det var fort, såg aldrig jag. Ja, nej, vi har jobbat mycket sammen för. Hon var flink. Ja, vi var ju i Texas och vi hade med oss 30 timmar med opptaken. Var i Texas. Kommer de att tjata om i 2 år nu att de har varit, ja, vi var ju i Texas, Austin, alla! Och filmade country och kanske sälja till norsk rikrik, Austin, alla! Hur 20 000 kronor mer än vad ni kan säga! Jag har varit i Texas, Austin, va? Vad laver ni där? Komma hem med sådana sjukdomar? Austin i Texas! Vad är det för fel med Växjö i Sverige? Det må ni ta nästa gång. Ja. Jag drog på mig en allvarlig herpes där borta då. Alltså. Ska ja. Det så gøy? Gøy? Roligt. Jaha, gøy. Ja, det är gøy, ja. Gøy. Ja. Nej, men kanske vi må komma till Växjö. Ja. Och hilsa på. Ja, just det. Någonting. Under lite mindre... Austin, Texas. Eller kanske vi kan dra till Austin om och trä? Kanske du kan vara med till Austin? Nej, tack. Inte? Norge. Norge, det är gränsen. Jag vill inte åka till Finland heller, för måste man åka båt så himla länge. Tycker jag är jättetråkigt. Nej, jag stannar hellre i Sverige. Eller Norge, för det är bra, för det kan man bara åka över gränsen, så det går fint det. Norge, det är smukt. Men jag har inte varit här på riktigt på, jo, augusti, men jag skulle vilja vara på sommaren någon gång. Jag åkte en gång, jag var i Lillehammer en gång faktiskt. Fast det var på vintern då, och det var inte under OS, utan det var 2 år innan OS. Mm. För det var en kille som sa det, att det hade hänt en sak hemma, så sa han, åk till Norge, det är fint, åk till Lillehammer, sa han, ja, gjorde jag det. Och den åkte där mellan Oslo och Lillehammer, den järnvägen där. Mm. På vintern, vad smukt det var, med alla de här kullorna där, så tänkte det måste vara fint på sommaren. Jag skulle vilja åka där på sommaren någon gång mellan Oslo och Lillehammer, se hur det inte ser ut då. Det, för det var väldigt fina vyer så här när man... Ja, som det är planerat. Det var så mycket kullar och så, va? Man såg långt. Ja. Och man tänkte, på sommar måste det vara fint här. Det är fint. Med alla löven på träna. Hon kommer från Hamar, Nykve. Ja. Hon är... kom från älgjakt. Jag har varit på älgjakt. Jaha. Ja, men ligger det inte i Lillehammer då? Ja, 4 mil. Ja. Ja, så åker man förbi när man åker till Lillehammer då. När jag satt igen på en bar där i Lillehammer, jag kommer inte ihåg vad den hette, men de hade ett stort tjurhuvud och oxhuvud då, med stora horn så här. Mm. Den krogen gick jag igen på. Ja, jag säger inte så mycket kanske. Men när du spelar i Norge så är det mest i Östfold. Mysenområde, eller är det över hela Norge? Det är detta som heter Östfold. Det här är Östfold. Ja, ja. Jo. Nej, det är mest av det. Nej, det har varit i Mysen och Halden. Det har alltid varit. Jag har varit flera gånger här i Mysen ju. Mm. Så har varit Halden också. Jag har haft många förfrågningar, men det har aldrig blivit av. För de säger att vägarna är så konstiga. Det är de ju också. De går ju så hela tiden. Ja. Mm. Norrmän är inte så flinkt att bygga vägar. Ha? Norrmän är inte så flinkt att bygga vägar. Mm. Vi bygger ganska dålig ingenjör, det är mycket dålig ingenjörkunst ut och går
Ja, men det är nog inte så dålig ingenjörskonst, utan det är att det norska landskapet är sånt, va? Så det är mycket svårt att bygga raken. Vi i Sverige, vi är ju nästan platt bara. Det är bara till att bygga på, va? Det blir dyrt i Norge att laga rätt och väl. Ja, för det är så mycket fjordar och klipper och kuperat så att. De har ju byggt lite med tunneller då. De har byggt ganska mycket tunneller. Ja. Hvis du bor på en øy uppe i Nord-Norge och det bor 50 människor där, så kan man nästan få en egen tunnel ut av øya sig. Men det är ju bra, kan man bo där man vill bo och så har man en tunnel ut. Ja, ja. Jo. Det finns så mycket annat i Norge som är bättre än i Sverige. Smöret exempelvis. Tinesmör. Så gott smör har vi inte i Sverige, det ska jag be att få tala om. Så jag ska reser till Norge för att köpa smör. Ja, jag ska köpa med mig ett paket när vi åker hem imorgon. Han, min chaufför, han är också en sån där liten gourmet, vet du, han tyckte också. Vi ska köpa varsin paket innan vi åker hem imorgon. Är du glad att laga mat? Sist och sånt där ibland, ja. Lite enklare rätter. Vanlig. Mm. Du säger du spelar 3-4 gånger i måneden. Vad gör du resten av tiden? Är du i studio och spelar plattor? Lagar du musik? Ja, det är väl det jag håller på med. Spika lite på huset, det behövs ju alltid. Nej fan, nu är klockan 10:07, nu får jag nog gå ut och köra, tror jag. Men vi kan ju snacka lite i pausen om eventuellt om vi kan komma en tur till Växjö. Ja, vi kan ju spinna på, jag menar ni har ju kassetter, ni klipper ju ner det ändå sen. Så. Det är ju inget program ni ska göra nu, utan ni har väl tänkt att kanske bygga upp det lite fram igenom så. Jag har ett år på mig att laga. Mm. Eller jag har ett år som är mitt sista år, så kan jag... Är det ditt sista år? Det får vi hoppas inte det. Det är mitt sista år i mitt liv. Men tyst, för vi kan ju prata i pausen där, pausen. Ja. Ja, visst. Är det grejt att vi filmer konserten? Det är bara till filmare. Bara att filma dig. Då låter jag de grejerna ligga där då. Ja, det blir bra så. Du har med baggen. Denna. Ja, den kan jag också ha. Ja, tomt. Är det nu har vi i alla fall ett hotell den här gången som ligger närmare. Som har jag varit kontrollerat. Ett mycket mysigt litet. Hur nära då? Ja, 5 minuter med bilen högst. Alltså 200 meter fots. I och med att det tar 10 att backa på alla bilar. Nej, men det är väl kanske 2 kilometer. Det är E18 ut mot Momarken. Ja. Följer man det hela tiden. Det är bra. Det här är alltså min chaufför. Som jag talade om innan. Nu ska vi ta på oss. Från Småland. Sture Svensson. Blunda! Okay. Han är världens bästa chaufför. Näst efter däck, förstås. Mek, ja. Ja, naturligtvis. Har du klart nu på dina? Ja, för fan. Så. Vad helvete vad folk där inne i bussen för? Ja, det kan jag göra. Är det folk där nu? Ja, kappar vi där och fast. Det var 15 gubbar var ju sammanlagt. På vägen hit, ja. Ja, ja, och nu har väl han 30 i fruntimmar där inne. Jaha, då är det 45 då. På vägen hem. Ja, vad kommer er i stället då? Man får vänta till imorgon. Easy daisy. Där kan vi lägga någonstans. Du får bara röra. Är du ledig imorgon, Sture? Lägg den på min väska. Var är din väska? Där är din väska. Måste jag ha min syr? Jo, topplockspackningen pajade ju i torsdags. Nej. På natt när jag åkte in, han började... Ljuger du? Nej, nej. På Opeln? Ja, visst. Han började bli varm när jag kom till Espa. Stannade jag. Men hur fan har du lämnat in på verkstad då? Ja, vad fan, det var ju tvungen att göra. Ja, ja, men i Tingsryd alltså? Nej, i Växjö fick jag ju ta där han var. Jaha. Jag hittar någon jävel som han gör det. Ja. Vad gick det kalaset på då? 3000 lite drygt. Ja, ja. Men sen ska det efterdras de jävla muttrarna sen. Ja, det är det. Jag ska på den nya bilen för att sträcka ut den, för jag borde dra in dem.
Dra en gång med momentnyckel då. Ja, och sen vinkel drar den. Sen vinkel drog han. Så det behövs inte mycket. Så det sitter då sen... Det andra för det var ju jävla tur att det hände idag då på vägen. Ja, på, visst fan. Men går han bra nu igen då? Håller temperaturen och... Perfekt. Så nu är det... Ja, det var inte så farligt i alla fall då, blixtutryckning 3000. Får man ju räkna med. Och varför verkstad som gjorde det då? Jag gjorde våra verkstad, alltså UPS-bilarna var den enda som hann. Uh-huh. Jag var nästan hjärtan hela dagen igår för han skulle ge. Han tog in den igår kväll. När jag kom från tidigt så först fick jag köra dubbel, så var ju 9 innan jag kom tillbaka. Sen var jag på det jävla in i stan till 5 innan jag kunde åka hem. Jag var mer än full dag alltså. Sen sov jag till halv 12. Sen är in och jobba. Sen får jag hem igår i morse då. Direkt. Jag var hemma halv 6 och sov som en gris till 2. Sen in. Var han inte riktigt färdig. Jag var på och kontrollerade att det var tätt. Så var 5 innan jag kom iväg. Hur många mil är det hit? 56, 57 vart. Och du kom igen nu? Jag kom precis. Och han har gått bra hela vägen. Har du haft tid att kolla ju? Ja. Ja, det är, ibland tror man på Gud. För jag fick ju sån här, jag brukar få gikt i fötterna ibland. Ja. Och så tur var så fick jag ju det när jag bodde i Kiel. Nu har det nästan gått över. Bara lite ont i ena foten. Jag tänkte det. Jag tänkte mig paja när man hade åkt hit. Alltså. Ja, det hade varit ljusblått. Ja, knallblått. När är du begynner att synga du? Ja, det är väl det du ja, det är alldeles snart. Ja, det är om någon minut bara. För nu börjar du bara vänta på det. Ja, nu kör vi på. Då börjar vi med Ragger då. Så kör vi, då blir det ungefär... Ja, men börjar du bak, ja, baklänges. Så jag har räknat ut det. Då är vi klara, säg 20 över. Så tar vi en kvart och sen kör vi så. Och sen så har han tid på sig att sälja på slutet. För han får sälja till halv 3. Jaha, till halv 3 får han sälja? Mm. Okej. Okay. Vill ju alltid ha någon tid, i alla fall eller? Timme på slutet där att sälja på. Ja, det är jävligt. Nej, man är utom. Hur ser det ut?
Jag sökte på Eddie Medusa på internet, så var det 1390 träff på ditt namn. Jaha. Så jag satt några timmar och kollade. Du menar 1390 olika sidor alltså? Mm, där ditt namn förekommer. Jaha. Filmar du nu? Ja, vi filmar, ja. Jaha, vad bra. Nej, då ska vi göra det. Du har blandat det här. Fortsätt att filma. Hokus pokus filiox. Kan ni klippa det här så att det ser ut som att det kommer. Hokus pokus filiokus. Ja, då kan vi köra då, ja. Välkommen. Tack så bra, tack så bra. Det är så gott med en öl. Ja. Jag tog en öl på rummet, men den blev... Ja, så är du igång nu igen, jaha. Det räcker väl att en alkoholiserar i den här samlingen. Vad menar du med det? Att jag är? Ja. Men hade inte du fått någon piller och slutat med att vara alkoholiserad? Pillerna? Jag läste ett intervju där att i Slits. Jaha, men det var inte för det. Det var, för pumpen. Det var för pumpen, ja. Det var det missförstod jag den, tror jag. Mm. Att du drog på... Ja, det är mycket vist att sitta här och ha fel på pumpen och dricka öl. Det är mycket bra. Men nu vet ni det. Alltså, sån är jag tyvärr. Det är kemiskt beroende kallas det. Ja. Så är det bara. Livet artar sig olika för olika människor. Pumpen är det hjärta? Ja. Ja. Mm. Atompumpen. Nej, vad ska jag? Men jag tänkte att... Vad lär vi den här? Den vinkel. Jaha. Jag stod inte vad du sa, men skitsamma. Jag förstår inte vad du säger. Hey. Lite. Du förstår någon ord? Jo, jag förstår det. Jag måste förstå. Ja, då må du förstå. Jag förstår mig. Jag tänkte att begynna helt med att spöra vad ord fick du Eddie Medusa namnet ditt från? Hvordan begynte du med... När begynte du att kalla dig Eddie Medusa? Ja, jo. Vad heter det? Hur är det med djuret? Får du... Jag talar väldigt lågt och jag talar ganska lågt också. Ja. Blir det bra på kameran? Kommer ljudet in? Du, ja. Liden blev ganska bra när vi gjorde intervjuer i Mysen. Ja, det blev så bra det jag sa, men jag har tänkt att klippa bort mina frågor. Till dels. Men jag kan sätta mig närmare. Ja, jo, det kan vara. Jag tar frågan igen då. Ja. När började du att kalla dig Eddie Medusa? Det var när jag bodde i Åstorp i Skåne i Sverige längst ner. Det är det södraste landskapet i Sverige. Jag var ihop med tjej då. Jag har ett barn ihop med mig. Och när jag var 15 år då, så, eller 14 eller 15 kanske det var. Jo, 15 var det. Köpte jag min första gitarr. Och eftersom jag heter Errol Norstedt så ville jag ha ett namn som hade samma initialer. Så då kallade jag mig för Eddie Knowles. Stavas ju i och för sig med KN på engelska, men det skete ju jag skrev det med N då. Och sen såg jag ett program på TV om såna här maneter, polypmaneter som sitter fast på stenar nere på botten. De lever ju hela sitt liv där, fastsatta i botten med en fot så här, polypmaneter. Men det finns en tid då när de förökar sig. Då kommer deras, så att säga, deras barn då, kommer ut i
Men de knullar inte, så hemska är de inte. Jo, deras barn då, så att säga, de kommer ut i fritt simmande då, under en liten period, så de ska kunna leta upp sig en egen plats. Och de kallas då för medusor. Medusa, medusa, tänkte jag. Och så sätta där, Eddie Medusa. Ja, det blir bra. Det fanns folk som trodde att jag menade Eddie Medusan, alltså med snusdosan, Eddie Medusa, men det var inte. Det var frisimmande polypmaneter i ett stadium av sitt liv. Ja, det var det. Men är det inte en gudskickelse i grekisk mytologi också? Jo, jo, visst, Medusa, ja. Hon hade, man säger att hon hade ormar i håret, men det är en sanning med modifikation, för hon hade ju vanligt hår, precis som du och jag, än så länge i alla fall. Så hon hade, för att försvara sig mot fiender då, så hade hon ormar. Och den fakir som har lärt mig det, han kan göra samma tricks idag, va. Man ska ta ormen och liksom behandla den så den inte blir aggressiv och biter. Och då får man ha en viss kunskap om vem som helst kan inte göra det. Det var en fakir som dog i Kivik en gång. Han var en ung kille på 20 år som stressade en orm och blev biten och dog. Men den här fakiren, han säger att du tar ormen på ett visst sätt då. Sen kan du sätta den här upp i huvudet, va? Och låta den krypa omkring. Då vänjer sig ormen vid lukten så att det blir som ett bo. Men kommer någon annan och försöker göra så, då biter ormen direkt, va? För den försvarar ju boet. Så det var därför hon hade de här ormarna som försvar, va? Så det var för att de andra gudarna inte skulle komma åt den. Kanske. Det var Medusa det. Det var kanske vacker. Ja, det ska väl alla gudar vara, se på mig. Är det någon skillnad på Eddie Medusa idag och för 25 år sedan? Ja, för 25 år sedan fanns väl inte Eddie Medusa. Han kommer väl till 70-78. Ja, det är ju nästan 25 år sedan. 23 då? Ja. Ja, det är det. Det är mycket stor skillnad, men det tar så väldigt lång tid att berätta om. Så det är ingenting man kan berätta på bara en kafferast så här, va. Utan det har jag inte, om man säger... Människan jag är inte samma människa som jag var för 25 år sedan. Och jag skulle tycka att det var väldigt tragiskt om jag vore samma människa som jag var för 25 år sedan. För att det skulle ju betyda att jag inte har lärt mig någonting. Det skulle ju betyda att jag fortfarande vore lika dum och inkrökt i huvudet som jag var när jag var tonåring, va? Och i början av de 20. Jag trodde på fullt allvar att den ekonomiska krisen, det berodde på alla alkoholister. Det var de som kostade pengar och alla socialfall. Och de som var arbetslösa, de var bara slöa, de ville inte jobba. Och det var sådana här hemska inställningar man hade på fullt allvar. Va? Innan man började tänka till att det är egentligen de högsta gubbarna som är de största bovarna i världen. De kan komma undan med både mord och våldtäkt och allting. Men om en annan gör det då blir det fängsel. Men hvordan var, när du begynte att kalla dig Eddie Medusa, ja. Vad slags profil hade du då? Ja, det var egentligen inte jag som byggde upp den profilen. Därför att jag hade en figur som hette E. Hitler. Och hans band hette Luftwaffe. Och det hade ingenting med nazism att göra, utan det var bara det att namnet var så jävla dumt, tyckte jag. Och alla kände ju till det då, så att alla skulle haja till när de såg det i annonsen, när jag annonserade i tidningarna. Kallade mig E. Hitler och Luftwaffe. Och då gjorde jag den här biten punkjävlar. Och skickade det till ett gammalt bolag som jag hade gjort en skiva på förut hos. CBS heter de då, de heter Sony nu. Och ja, de tände ju till på det, för att det var ju under punkatiden, typ 77-78 detta, va. Så då ville de ha en galjonsfigur som var emot punkare. För myten var ju att raggare var emot punkare. Vilket inte alls är sant.
Men myten var sådan att raggare och punkare, de var mot varandra. Ungefär lika dumt som att knuttar och raggare var mot varandra. Det var ju sån där fabricerat fabulerande helt enkelt. Inte alls så. Det finns många knuttar som har, och det finns många raggare som kör motorcykel också. Alternerar liksom. Så att det är inget konstigt med det. Men då ville de ha, då fick jag göra en singel då, den här punkjävlar. Och den blev ju ansedd som våldsförhärligande, så den spelades ju aldrig i radio. Och då, redan då var det kört allting. Redan från början var Eddie Medusa tabu. Han fick inte spelas på radio och tv. Han var våldsförhärligande. Sen kom nästa singel då som hette Mera brännvin. Då var ju det alkoholförhärligande. Då låg man ju ännu mer risigt till. Men som jag sa i förra intervjun, när vi pratades vid förra gången i Norge, att jag behöver inte massmedia. Jag klarar mig bra ändå. Men har du aldrig varit rädd för att Hitler skulle missförstås och bli tagit till intäkt för något annat än bara som ett pseudonym? Nej, det var jag aldrig. För jag tänkte att de kan ju lyssna på kassetterna, så hör de att Hitler, han är bara galen. Det har ingenting med judar att göra. Även om jag nu hade en sketch om hur man hade ihjäl judar på 40-talet. Men ja, det kan jag kanske missförstås i så fall. Men nej, det var jag aldrig orolig för. Jag fann ett ställe på internet där det var ett punkblad som heter Dead or Alive. Ja. De skrev i... Bananflugor. Ja. De skrev i ett nummer de kom ut med 1983 att vi vill inte tacka nynazister och Eddie Medusa. Jo, det är ju det där som spär på legenden, att de tar Eddie Medusa och så att säga prackar på mig åsikter som jag inte har. Det har man ju hört när man varit ute på spelningar, att vissa fans har sagt det, att vi har den och den åsikten, och det tror jag Medusa skulle digga, för han tycker nog likadant som så. Så kan det vara helt åt skogen, det är inte alls som jag tycker. Så att, men hålla på och bråka med det och gå till process med varandra sån sak, det är, nej. Sen de som läser det då, där står vi tackar Eddie Medusa, nynazisterna. De säger så, ja, är det Medusa? Han är nynazist. Jag nynazist vid 54 års ålder. Nynazist. Nej. Ich bin ein Fenrich. In die deutsche Armee. Ja. Ja. Har du varit det? Nej, det har jag väl inte varit. Då var jag för fan inte född. Jag föddes 3 år efter krigsslutet. Heichen, schweichen, hei, Hitler! Kunne du ønske at du hadde vært med i militæret? Har du vært i militæret? Ja, en vecka. En uke? En uke. En o! Hvorfor ikke lenger? Fordi jeg ikke kunne like det. Så du stakk av, som veldig mange andre? Nei, jeg stakk ikke av. Jeg har klasset ut med. Jag gick mot en furir och sa, nu gör jag fan i det. Jag ger fan i om du sätter mig i buren, du kan dra åt helvete, sa jag. Så tog jag mössan och slängde ner så här. Satt jag med ett dik och började gråta liksom. Och så, men tappa om mössan, sa han. Tappa om mössan, jag vill hem, sa han. Och alla de andra bassarna, de skrattade ju så de skrek. De trodde väl att jag försökte driva med furiren, va. Och han blev jättenervös. Men tappa om den mössan, vi ska gå och prata med sergeanten, sa han. Ja, så fick jag åka till doktorn och så fick jag komma hem. Så hade jag semester då i 14 år med full lön från militären. Och sen kom de och hämtade mig i en sån här folkvagnsbuss. Sen åkte jag in till en psykolog som hette doktor Tjust, som satt så här hela tiden. Och drog sig på lisongen. Alltså, säger du det? Ja, säger du det? Jaha, sa han. Ja, frisedel. Och så fick jag åka hem. Nej, jag tyckte inte jag hade något där att göra, därför att jag ville ju bli antingen kustjägare eller fallskärmssoldat, va. Och då på den tiden, nu är jag ganska fet, va. Men på den tiden så var jag sån jättemager. Så de bara skrattade åt mig när jag mönstrade.
Jag sa, jag vill bli kustjägare eller fallskärmsjägare. Jaha du, Norstedt sa de. Vi ska nog hitta något bra åt dig. Så blir jag malaj då. Eller handräckningstjänst som det heter. Ja, det är nog sämsta, de som står längst ner. De får hjälpa till med att städa och sopa och sådär, städa kaserngården och sånt. Så tänkte jag, tyckte att, och 13 månader när man är 19 år, det är ju en lång tid. Man tycker 13 månader, det är jättelångt, det är över ett år. Varför ska jag gå här och slösa bort över ett år av mitt enda liv på massa skit? När jag ville bli stridspassig, hade jag kommit till kustsoldaterna eller till fallskärmsjägarregementet, jag hade lagt all jävla min kraft i att bli bra, va? Och jag hade blivit bra också. För även om jag var mager, jag var faktiskt ganska stark. Så jag hade klarat perfekt. Men nu ville inte andra makt att det skulle bli så. Så att då tyckte jag det var lika bra att klassa ut sig då, va? Så någon annan som passade bättre för uppgiften fick komma in. För jag tycker, var man på rätt plats, va? Var man på sin plats? Rätt man på rätt plats, som man brukar säga. Mm. Du får en liten bashöjning där i och med att du har skivan under. Tror du det? Ska jag flytta den längre upp, menar du? Nej, men så att inte skivan är direkt under. Kan du rida den på där någonstans? Det blir nog bra. För du får en automatisk bashöjning här vid 200 hertz ungefär. I och med att den skivan under. Klang, ja. Ja, ja. Du kan det här mycket bättre än mig. Nej, det är begränsat. Ja. Du kan det snart men du kan det snart lika bra som jag om du får studera lite till. Ja. Mm. Du snackade, du sa att han Oven bestämde att du inte skulle få bli i militären. Ja, nej, han Oven sa jag inte. Jag sa någon makt där uppe. Det kan du se på videon. Vilken tror du på den makten då? Ja, nu får jag säga som svensk politiker, ja och nej. Därför att ända sedan fröken berättade för mig om Jesus när jag var 7 år. Så det går inte, jag kan inte komma ifrån det. Jag har alltid tron på Jesus, alltså. Jag kan inte komma ifrån det. Jag har försökt och jag har svurit och jag har förbannat och jag har skällt. Och jag har varit jättesjuk många gånger och så har jag sagt, titta nu Jesus, vad fan är du nu? Var fan är du nu, din jävel? Jag ska slå ner. Får jag bara makt i himlen när jag kommer dit så ska jag exterminera hela jävla universum. Det är väl ingen idé att trampa på i den här jävla skiten år efter år. Och likadant är det ju för de andra. Krig och jävelskap. Lidande jämt. Man kan ligga knulla och ha det skönt under palmen eller något. Men nej då. Nej då. Men lik förbannat, vet du. Så har jag aldrig kunnat ge upp i sista andetaget tanken på Jesus Kristus. Jag ser inte så att jag ser Jesus Kristus som Guds enfödde son. Det tror jag inte på. Men då kan vi ju säga att vi är ju alla Guds söner och döttrar. Så det är klart han var Guds son. Det är ju jag också. Och du, dotter, och så vidare. Så det är inget konstigt med det. Så jag ser Bibeln, jag läser även Koranen och buddhistiska skrifter och hinduiska och det här med, det finns ju massor med böcker om Shiva och det finns många olika kulturer som har Guds väsen, en Guds bild. Och man kan läsa alla de här böckerna, inte bara Bibeln. Man kan läsa Koranen också, man kan läsa buddhisternas bok och allt det ena med det andra. Man kan läsa det som visdomsord, som råd på vägen genom livet, va? Och lära sig mycket av det. Så jag är nog mycket mer för det här, den här tanken på en ekumenisk rörelse tycker jag är väldigt lockande, där kristna, muslimer, buddhister, hinduister, alla på något sätt försöker hitta en gemensam nämnare i sina respektive religioner. Och enas om detta. Vad är det som är gott i den här läran? Vad är det som är gott i den läran? Vad är det för visdomsord som våra barn kan lära sig mycket av? Då kan man komma fram till, ja, 10 Guds bud. Oj, var en bananfluga igen. 10 Guds bud i Bibeln. Jag menar, skulle alla människor följa det så skulle ju världen vara underbar. För det är väl ungefär vad man behöver. Eller det kungsordet.
allt vad du vill att människorna ska göra dig ska du också göra mot dem. Eller också som Jesu läromästare sa. Det var ju en sekt som bodde utanför Jerusalem som hade ett kloster. Han gick ju lära hos dem. De sa, allt vad du vill att människorna inte ska göra mot dig, det ska du inte heller göra mot dem. Och lever man efter det, så behövs det inga fler regler. Men det täcker in allt. Det täcker in bråk om arv, det täcker in bråk om land, det täcker, allt täcker det in. Men det är den sista biten som fattas, förståelsen mellan människor. Att kunna resonera vettigt om saker och ting istället för att bara mata, va. Det finns ju vissa personer som gör det i dagens läge. Jag tänker inte nämna några, men just nu när vi sitter och diskuterar det här så är det november år 2001. Och kriget i Afghanistan pågår för fullt. Mellan USA och talibanerna. Vi får hoppas att de högre makterna har städjat detta när den här intervjun väl kommer ut. Och kanske jag dör också, men skitsamma. Då kan ni titta på det, så kan ni titta på det. Spela in det på spela in det här på video, så kan ni titta på det. Så kan ni visa det för era barn. För jag är nämligen en profet. Ja, det är precis vad jag är det. Där hör ni, era jävla arabsvin. Ta och raka er och ta av den här jävla turbanen och se ut som folk. Ja. Just det. Vad ville du ha varit om du inte var, hade blivit musiker? Död. Nej. Allvarligt talat. Det här med det sakrala, det ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jag känner en väldigt stor dragning. Till om jag ser en kyrka eller om jag hör en präst som predikar bra. Eller jag träffar människor som lever i en sann kristen tro. Alltså, nu menar jag verkligen kristna människor, va? Och det gäller även goda muslimer. Jag känner flera goda muslimer som också är väldigt, ja, mycket bra människor. Så jag känner en dragning till detta sakrala. Så att det är väl så för alla människor, när man kommer i en viss ålder, då börjar man tänka att jag vill bli det. Eller så också vill jag bli det. När man är liten och 4 år så vill man bli brandman. Och sen när man är 5 så vill man bli polis. Och jag menar, när man kommer upp i 15, 16, 17, 18 års ålder, va? Och börjar, det är då man verkligen börjar tänka till. Och då vill jag antingen bli präst eller skogvaktare. Men då hade jag ju en felaktig uppfattning om vad en skogvaktare, det heter det likadant på norska. Ja, jag tror det. Skogvaktare, en som vaktar skogen, alltså. Ja, jag tror att vi har det. Skogvaktare? Ja. Ja, okej. Och då trodde jag att en skogvaktare, han skulle åka omkring i skogarna hela dagarna och vakta. Titta, där är ett träd som är anfrätt, det måste vi fälla. Och där är några träd som inte är bra heller, de tar vi. De måste vi märka ut, för de får stå kvar, det är kulturmärken. Jag trodde att en skogvaktares uppgift var det, men det fick jag reda på sen att jobbet gick ut på många andra saker också. Så det var ju inte det där romantiska. Då tyckte jag, med präst, det låter bra. Tänk att vara präst, och så bor man i prästgården, och så predikar man i kyrkan en gång i veckan, och så är man ute lite bland församlingsmedlemmarna och dricker kaffe lite med de gamla tanterna och gubbarna och det, och sen går man igenom predikan och så kör man där och så. Men då fick jag reda på att det var liksom inte riktigt så det gick till heller när man var präst. Så att det där med att jag blev musiker, det var helt enkelt en tillfällighet. Jag fick den begåvningen gratis från början. Jag är född med det. Jag är född med musik inom mig. Jag kan när som helst, nästan när som helst, om jag inte mår dåligt eller så, om anledning, så kan jag nästan när som helst titta på vad som helst och få en inspiration till att göra en text som handlar om vad som helst. Men det är bara det att just under det här paraplyt är det Medusa. Så vill ju folk höra en viss typ av texter, va? Och då blir det ju de där texterna. Det blir om brännvin, det blir om brudar, det kanske blir om snus och slagsmål. Och min svåger tränar boxning och allt möjligt sånt där, va?
För att de vill ha det. De betalar när de går in och tittar på mig. De förväntar sig vissa låtar. Och då ska de få det också, för de har betalat för det. Det är mitt ansvar mot publiken att ge dem de låtarna de vill ha. Jag kommer ihåg hur fruktansvärt besviken jag var när jag gick på Konserthuset i Stockholm. För det var väl en 2 år sedan. Det finns en visångare här i Sverige som heter Olle Adolfsson. Och han har gjort ett helt knippe jättefina bra sånger. Mycket bra framförda och väldigt fina tongångar och tonföljder i det här. Jag hade hammaren beredd under kavajen när han kom in i sidenskarf och sa goddag. Kom in och slå er ner en stund så får vi prata. Jag bara stammade, nu minns jag inte vad. Och jag blev bjuden upp på konjak och cigarrer och så vidare och så vidare. Det handlar om att hans fru har varit otrogen med en annan kille. Eller en annan man. Och när han kommer dit för att mörda den här mannen med sin hammare, så charmar mannen honom så lika mycket som han har charmat hans fru. Så när han går därifrån så har han fått presenter av den här mannen. En mycket elegant man. Och går hem och ger henne till... Och så slutar det. Jag går omkring i mitt Pompeji bland ruiner. Jag går omkring i spillrorna utav vårt liv. Och så vidare och så vidare. Och det där ville jag ju höra. Och så ville jag höra den där sången han sjöng om smeden som fastnade i en säng med sin älskarinna. Och det var grabbar ifrån Eken. Han sjöng inte en enda av de låtarna. Och jag minns hur fruktansvärt besviken jag blev. Inte för pengarna jag hade betalt, men för just det där sättet att inte ta just de låtarna som man är så älskad för. Jag satt han och körde. Jag menar, så det där gör inte jag. Så därför kör jag det här. Det blir kuk och fitta, det blir brännvin, det blir snus och mus och det blir slagsmål och det blir det ena med det andra. För det är det de vill höra. Och det är det de betalar för. Och det är därför jag står där på scenen. Jag ska inte stå där och sjunga country för dem. Eller visor eller någonting. Även om det är jättebra. Det kanske jag kan göra om scenshowen är, säg, 3 timmar. Men du vet, här har du en scenshow som är runt 1 timme. Och här ska assansen och koncentrationen av Eddie Medusas gärning gå in. En Eddie Medusa som nu snart har hållit på i... Ja, 30 år om man räknar de andra pseudonymerna också. Och då vill de ha det. De betalar för det. De har jobbat hårt på sina jobb. Och de har lagt ut ganska mycket pengar på biljetter. Och så dricker de öl och sånt. Och det kostar ju det. Det gör det för att till och med jag får betala för ölen. Ja. Och då... Fan vad jag kommer igång här nu. Jag börjar bli riktigt engagerad här. Jävlar vad... Jag kommer inte ihåg vad frågan var. Icke heller. Nej, har du stor kuk? Ja, det har jag. men det att du serverar det publiken vill ha. Mm. Hvordan, för dig, din egen, för dig som musiker, hvordan syns du det är att hela tiden servera det samma utan att ha en progression i din musikalska produktion? Mm. Du hade du frågat mig den frågan för sig 10 eller 15 år sedan, eller säg bara 10 år sedan. Alltså 10 år för mig, det är bara i den här åldern, va? Det är inte så lång tid. Då hade jag nog sagt så här att jag är väldigt besviken, för många gånger så var jag beredd att ge upp det här med Medusa. Men det var just det här med när jag gick på Olle Adolfssons konsert, när jag fick den här bittra malörten själv. Han satt och längtade efter att han skulle köra just de där låtarna som är så jävla bra. Och så körde han dem inte. Och jag sa det till min sambo som jag fortfarande är ihop med, Laila, då. Att, nu fattar jag, sa jag. Nu fattar jag precis hur grabbarna ute i byarna känner det. Det tror fan jag ska köra. För att på vissa ställen jag hade slopat mina brännvin. Jag hade slopat brud med stora patta. För jag hade lite religiösa grubblerier då. Inte kristna, religiösa, så här, sjuka, va. Så jag ville skippa dem. Men jag tänkte, det är ju det de vill höra.
De ska få mera brännvin. De ska få stora pattar. Och tycker Gud sämre om mig för det, så kan han dra åt helvete. Ja. Det kan en rolig historia förresten. Om Gud och Jesus. Ska jag dra den? Ja, ni har mycket band kvar i kamerorna. Jo, Gud och Jesus, vet du. De hade lite trist i himlen, så att de kom på en gång att... ja, det kanske inte är så roligt för normen, för ni känner inte till att det är så. Ja, men skitsamma. De kom på att de ville spela hockey då. Så de kajkade ju ner till Globen i Stockholm när det var precis nybyggt då. Och så signade de slant om vem som skulle stå först i mål då, för det var ju bara de två. I och för sig så visste de ju hur det skulle sluta, för det var ju Gud och Jesus, men de signade slant i alla fall. Och då visade sig att Gud skulle stå först i mål. Och så fick de 30 puckar var som la upp så här. Och Jesus, han satt igång och körde de finaste fitterna han kunde. Och stod sådana otroliga skott alltså. Men Gud, vet Gud, han vet ju precis vart pucken ska komma. Så han tog ju varenda jäkel så här. Ja, så blev Jesus lite sur då. Så var det hans tur att vara målvakt. Han gick in i målet och ställde sig. Nu är det jävla farsan, han lurar mig. Och så kommer Gud. Vet, jag menar, Gud är ju störst, bäst och vackrast. Han gjorde ju några sådana underbara finta. Han satte ju varenda puck. Så han vann med 30-0 över Jesus. Då blev Jesus förbannad och skrinade ut till honom, till Gud Fader, till mitten på isen. Och så skrek han: vem fan tror du att du är? Börje Salming eller? Ja, jag visste det. Den går inte hem i Norge. Börje Salming är alltså en väldigt berömd hockeyspelare. Jag skönte det. Ja. Men jag har aldrig hört om honom. Norge, Norge, det är ett ruttet land. Norrmän, de borde ta som hand. Norrmän, ett folk som Herren gav. En hopplös håg och en panna som är låg så att hatten ramlar av. Men norska töser, de är fina de. Det är grejt. Ja, det är grejt. Men... undrar hur mycket av det här som blir använt egentligen, om det blir något program av det jävla pladdret. Ja, det vill ha. Jag vill ha det. Alltså det hon vill ha. Pladdret från gamla hjärtsjuka män. Det är typiskt det. Det ska vara norrmän till det. Det är helt klart det. Men du säger att men du serverar det tillbaka. Ja, jag fick ett anfall bara. Det går över lika snabbt som det går med. Ja. Man ser en gång till här. Jo, du säger att du serverar det folk, publiken vill ha. Ja. För Eddie Medusa är en... Ja, det som de vill ha av Eddie Medusa, men sen om de vill ha kaffe eller knark eller sånt, det kan jag inte ställa upp med. Men har du någon lyst till att spela andra sånger än i Eddie Medusa, de standardlåtna folk vänner? Ja, ja. Herre min skapare alltså. Jag vill inte skryta nu. Och förresten, varför ska man sitta och ursätta sig själv jämt? Jag tycker det är en lite sjukdom. Jag vet inte om det är bara i Sverige vi har det så att det är väldigt fult att skryta om sig själv. Väldigt fult att säga att man är bra på någonting. Men jag vet att när min röst håller och när jag känner mig frisk och inte är sjuk eller någonting sånt där, så är jag en otroligt bra sångare. Det vet jag om. Jag kan funka allt så att det är jag visst. Blues, country, alltså rhythm blues då. Country. Lite kanske mer åt det kristna hållet, kanske inte så där uttalat som Jesus eller med sådana texter som är livsbejakande och som kan tolkas på ett kristet sätt. Och det enda som jag inte gillar, den enda musik jag inte gillar, det är sån här extrem jazz, va? En viss typ av så här bebop jazz med snygga saxofonsol och sånt, det kan jag digga. Och franska hockeyfintetten med Django Reinhardt och även svenska hockeyfintetten som fanns på den tiden. Och sånt. Och Dixie Jazz och
klassisk musik, men det kan jag ju inte exekvera själv, det kan jag inte. För att jag spelar inget sånt instrument, va. Så det kan jag inte, men jag tycker om Lars-Erik Larssons pastoralsvit. Ja, det finns en massa som jag inte vet namnet på. Jag har alltid varit så att jag har aldrig lyssnat på särskilda artister. Utan jag har alltid lyssnat på låten och sen så har jag struntat i vem som har sjungit det. Jag menar, ett tag så hatade jag ju Thomas Ledin. För att han höll bara på med sitt na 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 na. Och jag tyckte han var så förbannat barnslig. Men sen kom den låten han hade gjort. Du ska veta att jag saknar dig. Det finns känslor som aldrig tar slut. Den tyckte jag var jättebra. Och då tog jag till med den. Jag menar, jag är en ganska rättvis människa, va? Då tänkte jag liksom inte på att han hade hållit på med na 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 och det. Utan bara lyssna på låten. Låten var bra. Det var Thomas Ledin som sjöng det. Hör inte hit, för den var bra i alla fall. Sån är jag och det står jag för. Men kunde du tänka dig uppträ med den typ av musik som du också gillar? Som inte är standard Eddie Medusa? Jo, visst, visst. Men det kan jag ju inte göra. Om det står Eddie Medusa på affischen så står Eddie Medusa på affischen. Och då förväntar de sig de där låtarna, va? Jag menar, står det Ola Adolfsson på affischen, då vill man höra Okända djur, man vill höra Trubbel, man vill höra om Smen som fastnade i sängen med sin älskarinna. Man vill höra grabbarna från Eken som stod på Tegelbacken och det. Det är det man vill höra, va? Står det Ola Adolfsson på affischen så vill jag höra de låtarna. Kunde du tänka dig upp till det under något annat, ett annat namn än Eddie Medusa med en annan typ musik? Ja då. Visst, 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 men det skulle inte ge några pengar. Det skulle inte löna sig. Jag ska betala en orkester, jag ska betala deras buss, jag ska betala min chaufför. Och så vidare, och så vidare, och så vidare, va. Så att det skulle ju inte, det skulle inte, jag skulle ju förlora på det, jag skulle ju få betala för det själv. Om jag åkte ut till exempel med som Errol Norstedt då. Det är ju, jag har en känsla av det att jag tror säkert att även mina Eddie Medusa-fans skulle tycka att den andra typen av musiken jag sjunger är bra. För det har de ju fått ta del av under många år nu på Hitler-kassetterna. Va? Det är ju inte bara fjant på dem. Utan det är ganska många ganska bra saker. Va? Jag har gjort 30 stycken kassetter under årets lopp. Och vi är väl 12 LP-skivor eller någonting sånt. Och det finns mycket, och det är många som säger, kan du inte sjunga den där fina låten The Last, The Next Time och sådär. Hinner inte. Måste köra Eddie det som de vill ha, va. Jag kör det. Om jag ska köra hela spektrat, då får jag hålla på 3-4 timmar. Och då vill jag ha mer betalt, men det får jag inte. För den enda arrangören är intresserad av det är att det kommer dit så många som möjligt. Tittar på det hela, köper så mycket som öl som möjligt och sen går hem så att han får räkna kassan. Det är det enda han är intresserad av. Jag snackar om pengar. Ja, det är pengar. Det är inte något fråga om kulturvärde eller någonting. Men om man skulle komma i en sån miljö där det först och främst handlar om kultur. Och där det kom många människor till godo, så vi skulle kunna tänka mig att uppträda. Ja, jag höll på att säga nästan gratis, men för en mycket billig peng då. Om jag visste att det vore ärligt, att det vore kultur för människorna, va. Sen är det ju svårt att säga, det kan ju inte jag sitta här och bestämma vad som är kultur för andra. Men Eddie Medusa är det. För att jag menar, Eddie Medusa är ju kultur i sig. Det är ju så. Eller? Hör Hitler! Det tar ni aldrig med. Det vågar ni aldrig ta med. Hör Hitler! Jag förstår nog vad ni normer känner för oss svenskar. Vi ställde aldrig upp på er under andra världskriget. Nej. Det gjorde vi inte. Men det var inte jag. Jag var inte född då. Skyll inte på mig. Det är inget att säga. Jag kanske hade varit lika feg idag om det hade varit krig idag. Men å andra sidan hade ni också varit om ni hade klarat er. Och vi hade råkat illa ut. Let bygones be bygones. Eller? Så tycker jag i alla fall. Men när Eddie Medusa första gången uppträdde, då blev det ganska mycket bråk om fri sångarna han då Minka och Kuk. Hur är reaktionen nu kontra för 23 år sedan?
Ja, nu börjar ju tiden komma ifatt mig. Jag har ju alltid varit före min tid. Så att nu börjar det nästan bli accepterat det där med lite kuk och fitta och runka och sådär. Det säger de ju i tv, knulla och runka och sådär. Det är ju inget konstigt med det. Det finns en mycket bra skådespelare här i Sverige som heter Per Oskarsson. En lång mager typ. Han var ju den som introducerade uttrycket som vi har i Sverige, runda ord. Alltså runda ord som kuk, fitta, knulla och ja, allt möjligt sånt. Så att runda ord har kommit att betyda när man pratar om könsorgan och sånt. Vid dess rätta gräsrotsbenämning. För han sa det till även, ja, förutom att han stod i Hylands hörna som ett program hette och klädde av sig in på bara kalsongen. Det var ju sensation, jag tror det var 1963. Så blev han intervjuad där, ja, några veckor senare. Och så hade han två statyer då. Den ena föreställde en kvinna med ett hål. Den andra föreställde en man med en erigerad penis. Så man då kunde köra in precis exakt det där hålet. Hade de sett till så att det gick väldigt bra. Och då så sa han, ja, så här gör man när man knullar. Och på den tiden så jag knullade i tv, då vet du, det var nästan Men Per Oskarsson, han ansåg som lite skör, va? Så att de tyckte det var väl okej att han fick säga det då, va? Men det var ju inte han som var skör, det var de andra. Så han sa det, knulla, det är ett mycket runt och fint ord, sa han. Precis som jag pratar så. Precis som fitta. Eller kuk. Det är också väldigt runda och mjuka ord, sa han. Och så myntades det här uttrycket runda ord. Va? Ja. Säg ett runt ord, boll. Men virkelig rock and roll musik också. De har ju också en ganska grå ordbruk, har jag hört. Jo, men det är ju alltid förtäckta. Ja. Det är ju dolt, va? Mm. Jag menar rock and roll. Mm. Det betyder ju knulla. Mm. Rock and roll. Rock som du gör med en baby i en vagga så här. Vagga och rulla. You mean, you know, a roll in the hay. You know what that is? Jo. Roll, ja, det, ja. Ja, det har du varit med om nu när du var i Austin i Texas. Min son. Jo då. Jag undrar vem av dem det var du hade. Han kanske inte var med på filmen när du hade den. Ja, smart. Hon är smart den här tjejen. Jo, i alla fall. Det kommer inte med det här heller. Men det kan de sitta hemma och titta på och onanera efter. Som han sa min chaufför idag. Onani så knullar jag. Ja. Likte du filmen? Ja, den var ganska bra gjord, men den var lite fattig. Den kunde gått varit en 10 minuter längre. Och så med själva ansatserna, så att säga, själva. Ja, det var rätt så bra. Lite grann amatörmässigt på det stället. Vissa folk kom tillbaka lite för ofta i lite för samma positioner, va. Men annars, klippen och sånt, det flöt ju fint. Och det, jo, det var... Det är gott hopp om framtiden, om man säger. Men du måste, kanske ni måste studera lite mer. Och få en vana och så. Annars så tror jag tror säkert ni kan göra hur bra program som helst när ni är färdigutbildade. Ja, när ni nu blir det. Blir ni väl när ni blir 95 i livets skola. Och ens då. Vad fan var vi nu? Ja, det var det. Men det jag spurte om var väl hvordan, om Eddie Medusas provokationer. På den, nej, hvordan Eddie Medusa provokerte da, ja. Det begynte som nå, om, man er om folk blir like. Ja, du, det är faktiskt inga provokationer. Det är en ironi. Ja. Jag har nästan aldrig, nu ska vi måste tänka efter här, har jag gjort något för att provocera någon gång? Jo, mera brännvin, den gjorde jag för att provocera. För att det var då jag märkte att de missförstod ju för fan allting jag gjorde.
Jag skulle kunna säga att jag har skitit en skit som liknar Karl XII eller någonting sånt. Så skulle de missförstå det också och lägga något, någon jävla, vad heter det, annars kommer jag inte ihåg. Men lägga något skit i det då, va? Att det var något dåligt budskap eller någonting sånt. Så tänkte jag, ja, för att jag har gjort en låt som heter Mera kärnkraft, va. Men så gjorde jag en ny text på den och så hotade jag upp den lite grann då. Så jag fick ett annat tempo. Tänkte jag, nu jävla ska nykteristsvinen få. Nu ska jag göra mer av den. Så den gjorde jag för att reta alltså. Men annars har jag aldrig gjort någon låt för att reta. Utan jag har gjort det som jag tycker att de där låtarna, de är så uppenbart ironiska. Så vilken mongoloid idiot i 5-årsåldern som helst ska kunna förstå dem. Och när då inte folkvalda politiker förstår dem, då tycker man bara att nej, jag orkar inte. Så om de ringer mig och frågar, han där och kommunalfullmäktige där har sagt det och det och det, så säger jag bara, jag diskuterar inte med idioter, tack för att du ringde. Och sen ringer med det, va. För jag orkar inte hålla på och tjafsa med dem. För det var ju fjol i folkparken i Bengtsfors. Jo, där var ju ett jävla, det var ju en sån där liten småpåve, ja. Som kristendemokrat, Kristi Svart. Småpåve heter inte egentligen för små, det är pluralis, och det heter inte småstad eller småbil egentligen. Det heter antingen liten stad eller liten bil, men skitsamma, nu säger alla så. En småbil, ja. Men det är väl på en måte god reklam det också för dig att... Jo, om man tänker i de banorna, om jag hade varit en 18, 19, 20-åring som hade varit på väg upp, så hade jag naturligtvis kanske tänkt så, eller ganska naturligt hade tänkt så att, ja, reklam som reklam alltså. Så att, men jag tänker inte så nu, som jag sa innan, jag behöver ingen reklam. Alla vet vem jag är, ja, alla och alla, men många i alla fall. Många tillräckligt för att jag ska ha bröd för dagen. Och det är det jag vill ha. Jag vet inte om jag lever imorgon. Jag vet inte om jag lever ikväll nu när jag ska upp på scenen. Jag kan dö i hjärtinfarkt där om 10 sekunder framför kameran. Det vet jag inte. Så att det är... Jag menar, nej, jag tänker inte så. Jag tänker inte framåt. Jag tänker nu. Det enda jag tänker på nu. Jag har en öl här. Jag mår gott. Jag har en söt kvinna framför mig som talar med mig. Och en söt kvinna som sitter där och filmar. Och jag har en god hustru hemma i Stockholm som väntar på mig. Tills jag kommer till henne till jul. Nu ska jag fira jul tillsammans. Och det är ju lite fram i tiden, det är det ju. Men lite får man planera sig. Det står ju till och med i Bibeln. Att ni kan inte åka till en främmande stad och säga till er själva att nu ska vi vara i den här staden ett år och göra goda affärer. Och sen ska vi komma hem som rika män. Står det, det kan ni inte säga. För ni vet inte vad som kommer hända under det året. Till och med där står det. Så att jag tar en sak i taget. Det är det klokaste att göra det. För min del är det så i alla fall. Sen, de flesta människor är väl sådana så att ja, nästa år ska vi göra det och det. Året efter ska vi göra det och det. Men ja, det är ju deras grej. Det får väl de tänka så då. Om de vill det. Har du någon andra projekter på gång vid sina Edmundhusa? Ja, med tanke på vad jag sa just nyss, ja, så har jag inga projekter på gång. Men du har någon, om du sysslar med andra... Du menar med har någon önskan eller tanke om något projekt som möjligtvis skulle kunna... Ja, det är ju det här med Errol Norstedts orkester då, va? Att man kör... Och inte dansorkester som Bert Karlsson ville. Bert Karlsson är en grammofonbolagsägare här i Sverige. Ganska duktig person faktiskt. Men jag har inte några affärer ihop med honom längre för att vi är som två oxar som går i samma ok och drar åt varsitt håll, va. Det är inte det, det är inget fel på Bert Karlsson. Han är bra kille, va. Men det är bara det att vi tänker inte riktigt likadant. Så därför går det inte, va. Hur fan kom jag in på det här nu då? Jo, det hade jag ju på gång med honom att...
att jag ville göra någon platta som heter Errol Norstedts orkester. Men han envisade sig med hela tiden att det skulle heta Errol Norstedts dansorkester. Nej, sa jag, Bert, det är inte så. Jag tänker på 40-talet. Du hade Sune Valdimirs orkester, du hade Tore Erlings orkester. Det hette bara orkester. Och sen kunde de spela vad som helst och bli accepterade för det. Säger du dansorkester, då förväntar sig ju folk att du ska stå hela kvällen och spela dansmusik för dem. Ja, men det ska heta dansorkester, det är inne nu. Ja. Så då blir det inget av med det då. Och jag och tekniken där, Patrik Tibell, vi gjorde ju en eller två låtar tillsammans där som hade passat jättebra på den. Ja, en låt var det väl. Han gjorde väl text till någon också. Som hade passat jättebra på just en sån där orkesterplatta. Jag tycker inte man ska... Jo, det kan man göra i och för sig. Man kan ju sätta in musik i fakt. Det kan man göra. Om man är ute efter någonting man vill dansa till, då är det ju bra om det står dansorkester på. Om man är ute efter rock'n'roll, då är det ju bra om det står rock'n'roll på. Swedish Rock'n'Roll Band eller vad som helst. Så att det är ju bra. Men jag tycker att man ska... Jag är sån här allätare. Jag får göra allt möjligt, va? All möjlig musik, liksom. Jag har börjat tända lite grann på... Ja, det är synd vad de där jävla talibanerna håller på med nu, för att de har ju förstört hela jävla skiten. Men ett tag så var det lite tänd på arabisk musik, va? Alltså arabisk musik som är lite influerad av musiken vi har här i väst, det blir en annan rytm då. Spanien hade ju ett bidrag med för några år sedan, var det 10 år sedan eller vad det var, som var, de var ju väldigt bra den där. De var ju arabiskt inspirerad. I södra Spanien där har de väldigt mycket musik som är just inspirerad av araber, eftersom Marocko ligger ju, eller Tunisien, vad fan är Marocko är det väl? Eller Algeriet, det är skitsamma. Det ligger en jävla massa stater i alla fall. Men du har inte, för du gör ju många sketcher. Jag har hört på platen din att du har sån intror. Ja. Där du har små sketcher där du slår en dam eller... Slår en dam. Typiskt förutfattade meningar. Jag har aldrig slått en dame i hela mitt liv i någon sketch. Och så sitter hon och säger, ja, du har ju sketcher där och slår en dame. Vilket betyder att jag har flera sketcher där jag slår en dame. Men jag har aldrig slått någon dame i någon sketch. Däremot har jag slått ner en fänrik. Jag har slått ner alla möjliga, men någon dame har jag aldrig slått ner. Jag är av den gammeldags uppfattningen att karar ska icke stå på fruntimmer. Hur arga de än är. Då är det bättre att köra huvudet i väggen. Det är en principfråga. Det kanske inte är rätt. Man kanske skulle kunna klappa till ett fruntimmer. För vi ska ju vara jämlika. Men för mig är det en princip. Inte slå på en dam. Aldrig. Kvittar du hur arg man är. Men tillbaka till de sketcherna då som du... Där jag slår damer, ja. Där du inte slår damer. För mig så hörs det ut som du slår en dam. Hej, hej du! Här har vi Värmlandsåkaren, basisten där. Vill du ha en pause? Va? Vill du ha en pause? Ja, det kan du väl göra. Du kan ju... Vi har god tid. Ja, visst. Ja. Du kan ju improvisera lite så går jag ut och tar en smoke. Ja. Vem är Bob Lewis? Bob Lewis, det är en fantasifigur som jag och min dåvarande tekniker Patrik Tibell kom på. Ja, jag kom på det först och sen tyckte vi att det lät så roligt. Just det här, Bob Lewis, Bob Lewis, Bob Lewis. Och så gick jag och galgade om det. Och så, ja, så blev det att Bob Lewis, det var en kille då som trodde att han kunde sjunga som Elvis Presley. Men det kan han ju inte. Men han försöker så gott han kan. Ja, det är bara blues det. Men han är han på någon av platerna nu? Nej, han är bara på den Scoop. Han är från Average in Arkansas. Ja. Fantasifigur. En fantasifigur, ja. Men det att du har dette pseudonymet som är Edvin Dusa. Mm. Ser om de ligger sammen med, ligger kanske sammen med Errol Norstedt. Mm. Och hvordan ser du, är det en styrka för dig att ha en rollfigur du kan agera igenom? Nej, det har ingen betydelse.
Jag skulle lika gärna kunna ha varit där och nosat. Det har ingen betydelse. Så det är... När det är likväl det kunde ha varit... Ja, spelar ingen roll. För det jag syns är intressant är att du spelar har en roll. Att du är i det minusta och så är det omorskat. Ja, men nej, det är ingen roll utan det är, jag är det minusta också va. Det är bara det, det är bokstäverna som skiljer. Som, ja, nej, det, nej, jag ser inte det som ett trollspel utan... När jag är det medusa så jag är ju Eddie Medusa alltså. Jag spelar inte en roll som Eddie Medusa utan det är ju Eronorset, en sida av Eronorset kan man säga. Men har Eronorset flera sidor? Jo, men det har vi varit inne på förut. Men jag menar, det där kan jag inte gå in på när jag är Eddie Medusa. Va? Utan... Jag skulle kunna köra all möjlig musik och sådär va, men måste ju skilja på det. Folk betalar för CD Medusa, då är det Medusa, det är jag. Det är Aaron Norstedt, under namnet är det Medusa. Mm. Men det snackade jag om förra gången också, om raggarkultur. Ja. Hvordan är du en raggar? Eller du, hvordan lever du ut, hvordan är du i en raggarkultur? Eller vad... Hvordan ska jag se det? Ja, förstår du, men du menar alltså så att jag alltså nödvändigtvis måste vara raggare för att vara Eddie Medusa? Nej. Eller... Ja, det menar jag inte, men är du en raggare? Ja, jag är väl allt egentligen i min själ. Jag kan vara raggare likväl som punkare, likväl som kristen, likväl som muslim och allt det där som jag var inne på innan va? Om man ser de bra sakerna i varje i varje perspektiv va? Så skulle jag kunna så att säga vara vem som helst. Jag är vem som helst. Jag, i och med att jag är väldigt liberal, jag accepterar det mesta som inte går ut på att skada andra människor. Så jag menar det, jag är många personer i en och ändå bara en person va. Och jag tror det är likadant med alla människor, men det är bara det att de har inte förstått, de har inte filosoferat så mycket så att de har förstått att de egentligen är mångfacetterade. En del hänger upp sig på, ja, en del hejar på ett fotbollslag, ett ishockeylag och en del de är med i en församling och det är bara den församlingen som gäller och folket runt omkring där och den kyrkan och den platsen och det ena med det andra va? Men jag är inombords är jag en globetrotter kan man säga, så jag reser ständigt då mellan olika känslor. Det den känslan som inte passar i ena stunden passar kanske i nästa. Och i nästa stund igen så är det en annan känsla som gäller. Och jag liksom... Jag är väl som en kamelont fast på gott då. Jag försöker ta åt mig det som jag tycker är gott i livet. Som jag tycker känns bra för mig. Och då är det ju många gånger så att då får jag ju många gånger låsa in mig. För att omgivningen förstår inte riktigt alla mina vändningar och sådär. De tror att jag är lite schizofren. Men det är inte det frågan om. Det frågar om att det är djupt liberal. Så accepterar det mesta. Det har jag aldrig fått med sig när det ser en så. Nej men alltså det är ju, det finns lika många åsikter om Eddie Medusa som det finns trosinriktningar. För Eddie Medusa har blivit en person så att nazist kan säga så här att det här, det hade Eddie Medusa gillat. En socialist kan säga samma sak om man diggar min musik och säga att det här, det hade Eddie Medusa gillat. Och sen så skriver de som de skrev i den här punkartidningen då att ja, Eddie Medusa tycker som vi fast de inte har frågat mig. Och många gånger så kanske jag gör det fast de inte vet om det. Men det är ju naturligtvis, jag tycker inte som en pedofil eller som en yxmördare eller som en taliban eller som en bedragare eller som en solovård. Och det tycker jag ju inte. Men många grupper har tagit mitt namn och låtit försökt ja,
liksom tillvitat mig deras åsikter fast jag aldrig har sagt någonting. Det är väl ungefär som folk som läser Bibeln, de läser det på olika sätt. Så det här skulle Jesus ha gillat. Det här har Jesus gillat. Det vet inte de. Det är ganska smart att ha att du träffar väldigt många olika människor. Liksom jag kan inte ha tänkt att du bara jag tror att det är bara rankare som gillar det. Ja. Men det är ju inte... Nej, det är nog så fel det kan bli. Ja, jag har missförstått allt. Ja, det har du tydligen gjort om du har trott det. Min första intryck är att när jag såg dig i Lysen i fjol, på den utekonserten. Ja. Så var det massa bilar, bara amerikanska bilar. Ja, visst. Så trodde jag att... Och så hörde jag Raggar Kongen. Mm. Så trodde jag, ja, du är Raggar. Ja. Så det var min första missuppfattning. Nej, det är nog inte så. Jag är inte raggar kungen. Om jag är kung så är jag väl människokungen då kanske. Jag menar, du behöver inte vara raggare för att lyssna på mig. Vem som helst får lyssna på mig. Och vem som helst får säga, jag tycker om det han gör. Och vem som helst får säga, jag tycker inte om det han gör. Det bara är så. Du kan tycka om mig eller inte tycka om mig. Jag menar, jag bryr mig inte om det. För jag menar, om du inte tycker om mig då tycker du väl om någonting annat då, va? Jag menar, alla brudar kan ju inte gilla samma kille. Och alla killar kan ju inte gilla samma brud. För då skulle det bara bli ett par på jorden. Då skulle det vara lite futtigt. Så var och en har väl rätt att välja. Jag menar, tycker du att jag har en retfull typ som... Och du helt enkelt, du kanske till och med hatar mig. Så varsågod och gör det då så länge du inte slår ihjäl mig. Det bryr jag mig inte om. Men om du vill förgifta ditt sinne genom att hata mig så är det upp till dig då. Det är du själv som mår illa av det. Jag mår inte illa av att du hatar mig. Du mår mest illa av det. För hatet, det är som hämnd ungefär. Hämnd. Det smakar sött i munnen men det smakar mycket bittert i hjärtat. Det bästa är om man aldrig behöver hämnas eller behöver hata. Och det kan man faktiskt lära sig att undvika. Nu menar jag i normalfall alltså. Det är klart, om det kommer någon lustmördare och ströp min lille son på 4 år och stod med ståkuk och njöt av det, då är det klart, då skulle jag döda honom. Med vilket verktyg som helst, spade eller yxa eller svärd eller pistol eller vad som helst, jag skulle döda honom. Men jag menar i vanliga umgänget mellan människor att liksom hata en artist eller hata en fotbollsspelare, hata en politiker. Jag menar det är ganska löjligt. Det är dumt. Det är dumt att bryta sönder hästskor. En jävla jobb att få ihop dem igen. Hästen gick och linka hela vägen hem. Varför turnerar du inte längre? Jag läste att du har turnerat i tidigt på 80-talet och så hade du ett uppehåll. Ja. Och så turnerade du igen. Ja. Men då reiser du runt på långa turnéer. Nej, det är bara fattigt. Just nu år 2001 så är det ekonomiska läget så för arrangörer. Det är så att det är ju mest helgspelningar som lönar sig. Det är så för alla. Det finns ju massor av artister som inte så att säga turnerar. Men de som turnerar idag i Sverige år 2001 och som verkligen är stora. Ja, det är väl i stort sett är det väl Robert Wells alltså. Som drar fantastiskt mycket folk. Och verkligen kan ligga ute på turné både vinter och sommar. Va? Men för oss andra småpojkar så blir det helgspelningar då, va. Det blir ju det. Men det är skönt att få vara hemma på veckorna och ha sig. Tumma sig lite hemma. Men när vi intervjuade
det bandet fra Texas, de var veldig klare på at de ville ikke turnere, fordi de mener at det ødelegger samholdet i bandet, og det ødelegger gleden av å spille musikk, fordi et turnéliv blir så sterkt, og man... Jo, det var väl deras, kanske, jag känner inte dem, de har väl andra premisser då. Det kan väl stämma att ligga ute på årslånga turnéer som de stora banden gör. Kanske 8 månader i rad, ja, det blir ett årslångt, men långt turné. Kanske ut och turnera 8 månader, va, som Stones och alla möjliga. Men å andra sidan, de grabbarna, de är ju så vana vid just det här turnélivet, som de stora grabbarna, Stones och de där. Och alla möjliga. Så för dem är det ju vardag, de skiter ju det, va. Men det är väl, de som du snackar om i Austin, det är ju lite halvamatörer. Så att det kan väl kännas så kanske. Att det är jobbigt att turnera. Man vill ha ett familjeliv eller ett eget liv hemma och ut och spela någon gång då och då för att det är kul, va. Då vill man ut och spela för att det är kul. Då ska man inte spela för mycket, för då jobbar man ut sig. Det är skillnad på de stora banden som kör de här långa turnéerna. De tjänar ju miljoner, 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 miljoner och åter miljoner. Så att, för dem är det ju business bara. Och för det här bandet du snackar om så är det väl mer glädjen i musiken som gäller då. Och då ska man nog rationera på det lite grann, så att man kör typ. Det finns ju många okända dansband till exempel här i Sverige som har hållit på kanske 20-30 år, som har vanliga jobb, man säger vanliga jobb då, va. Från 7-4 på vardagarna och så kanske ut och spelar varannan helg eller någonting sånt. Lite dansband kör och sådär. Få lite extra pengar. Jag menar, det är olika nivåer på livet, så att säga. Inte därmed sagt att någon nivå skulle vara bättre än någon annan, men det är olika nivåer vi står på. Och jag står på den nivån att jag vet ju, jag är jättekänd och jag har en stor publik och det ena med det andra, va. Men det är helt enkelt så, den publiken vill gå ut på fredag och lördag. Och då får jag stå där och spela för dem. Onsdagar har de ingen lust att gå ut. Då vill de vara hemma. Så är det. Vi ska på jobben dagen efter. Typ, ja visst. Jag är inte Mick Jagger. Jag är bara Eddie Meduza. Det är mycket bara. Nej, inte om man jämför med Sven Jansson som går och letar efter mat i soptunnor. Så är det väl kanske inte så bara. Men ser man till människovärdet så är det ju, så är vi alla lika. Men du är ju... Du är, selv om du bara spiller i helgerna, så slipper du ha en 9-4 jobb i uka. Ja, tack god jul för det. Jag har inte stått ut med. Jo, jag hade stått ut för jag var tvungen, men det hade inte varit bra. Jag är nämligen för arbetsskygg för det. Det är en bra situation att vara, att du, att, som du säger, det räcker för dig med 4 spelningar i månaden. Ja, typ någonting sånt där kanske, ja. Har du också möjlighet till att laga nytt material? Ja. Som gör att du blir unik på något sätt, inte du... För exempel ett danseband som spelar ju i helgen. Ni har inte den tiden du har till att vara musiker på heltid, och så... Nej. Men de kör ju andra låtar också, de behöver inte göra egna. De kan ju ta och lyssna på några skivor eller CD eller så. Och så bara härma då, va. Det kan vara kul det, men jag spelade också i ett dansband en gång i tiden. Som heter Anders Norstedts. Jag heter ju Norstedt. Och trummisen heter Anders. Så slog vi ihop det och så blev det Anders Norstedt. Anders Norstedts orkester. Jag var ute och spelade lite på hotell och lite överallt. Och det var sånt, då hade vi... Då jobbade jag på en mekanisk verkstad på den tiden. Det gick ju det med. Men är det laget... Jag var på nettsidan, så står det Eddie Meduza videos. Mm. Man kan köpa video. Ja, det kan man inte för mig. Alltså, detta är fortfarande ett år 2001. Och kan man köpa några videor, då är det någonting som de har pulat ihop själva. Då har de gjort egna kopior av någonting de har fått tag på.
För jag säljer inte, men jag bryr mig inte om det. Jag vet att det finns på internet. Det finns... man kan gå in på vissa sidor och ladda ner en massa musik som jag har gjort. Men jag bryr mig inte om det. Därför att för det första, de där inspelningarna som finns där på internet, de är ganska gamla. Och de har blivit så gamla nu så att jag tycker de grabbarna som håller på med det och lägger ner jobb på att göra en snygg hemsida där man kan ladda ner med musik. Jag tycker det bara är bra, för jag tycker det är en kulturgärning. Det, jag bryr mig inte om det, för att jag menar, jag har tjänat mina pengar på de kassetterna sålde en gång i tiden, va. Men däremot skulle jag ju bli då skulle jag ju stämma till åtal inför en rätt om de tog någon ny platta jag hade gjort och la ut det på internet och sålde. Då skulle jag stämma dem direkt på hur mycket skadestånd som helst. Men när det gäller de där gamla låtarna, från, det är ju mest från de Hitler-kassetterna och det, va. Det tycker jag bara är bra. Musik ska vara glädje. Men jag har tjänat pengar på de där kassetterna en gång, va. Och nu ligger de i och samlar damm någonstans. Och så är det några pojkar som är intresserade och verkligen går in för det och kör upp det på internet. Det tycker jag bara är bra. Det får de gärna göra. Jag tänker inte kräva dem på några pengar för det. Nej, jag lastade ner dessa sketcherna från internet. Där piskar damer? Där du piskar. Ja. Det syns jag var morsomt, men jag förstod inte allt på vad du sa. Nej, du är ju från Norge så att det är... Så det är inte... Det är ju inte allt man... Vad var det du förstod? Ska vi gå in här bakom och prata? Nej. När du står på scenen, vad slags ord är det du hyppigst brukar? Som du gentar oftast? Ja, det är inga alls. Ett ord du säger ofta? Nej. Nej, jag funkar inte så. Nej. Jag försöker alltid variera mig. Jag försöker alltid hitta synonymer. Att inte säga samma saker varje gång. Man har ju sett skräckexempel på det. Det var en artist... som var inne på 40-talet här, jag vet inte sen, han blev på något flydumt. Men jag såg man ett program om honom. Satt han vid pianot. Och så pratade han mellan låtarna då. Och så sa han bla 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 bla, si och si och bla bla bla, si och si och så, va. Och han sa exakt samma sak varje gång. Var han än kom, så han gick helt efter manus. Så de hade skojat lite med honom. På ett framträdande så hade han en blå skepparkavaj på sig, som den med märke på och mössa, han sjöng så här sjömanssånger och allt möjligt sånt. Och på ett annat scenframträdande så hade han en röd jacka på sig. Så hade de först tagit honom, sen hade de klippt ihop det här. Och det gick att klippa ihop perfekt, va. Så rätt var det, satt han i blå jacka, sen rätt var det han hade röd jacka på sig på ett annat ställe. Och replikerna fortsatte perfekt. Det gick att klippa ihop, va. Så att jag har alltid försökt vara mycket noga med att vårda språket så att det är lättförståeligt och folk hör vad jag säger. Jag vill tala tydligt, för att av naturen, så det kanske framgår av det här, ja det borde det göra. Jag sluddrar lite grann om naturen, jag har alltid sluddrat. Pappa hade samma sak när han levde. Så det har ingenting att göra med att jag dricker det här, det kan jag garantera. Utan jag sluddrar lite grann hela tiden. Så att därför har jag alltid försökt att ha ett så klart och rent språk som möjligt. Och när jag var liten så pratade jag småländska, då pratade jag så här. Men sen flyttade jag till Västergötland i Sverige. Eller ja, i Sverige då. Och då tänkte jag, vad var jag? 21 år eller någonting sånt där. Jag flyttade till Falköping då. Och då la jag mig medvetet till med den här dialekten jag har nu. Jag ville ha ett vårdat språk. Jag tänkte redan då att en dag så kommer jag bli stjärna. Och då kommer jag att tala till många. Och då vill jag att så många som möjligt ska förstå mig. Och då måste jag ha ett vårdat språk. Och jag hade ju en lärare som heter Toril Bonetun. När jag gick i 6:e klass i folkskolan. Han hade ju haft samma erfarenhet. Han var också
uppför där nere i Småland när man pratar så här. Och det är ju inget fel att prata så. Det är ju inte något fel om man har dialekt, om man är från Skåne eller om man är från Västergötland och pratar så, eller om man är från Finland och pratar så. Det har ju ingen betydelse, eller om man är från Stockholm och snackar på det viset. Det har ju betydelse. Men jag ville ha ett, så att säga, ett vårat språk bara. Och då blir det här idiomet som förekommer mycket i, ja, det är väl en blandning mellan lite västgötska och lite sörmländska sådär, va. Så det idiomet har använt sedan jag var 21 år, nu är jag 54 snart. Så, ja, hur kom vi in på det? Vad var frågan egentligen? Jag spurte om vad slags ord vi brukte oftast. Ja, just vilket ord jag använde oftast. Ja. Nej, det är ju, jag tänker överhuvudtaget inte när jag går in på scenen. Och det har jag också tagit ifrån skriften, för där står att bekymra er inte om vad ni ska säga, för Herren kommer att lägga orden i er mun när ni ska tala. Så att jag är aldrig nervös eller någonting. Jag går in bara och så får det bli som det blir. Jag tänker inte ut något i förväg, att så ska jag säga så och så och det ena med andra. Det gör jag aldrig. Är det konstigt? Är jag konstig eller vad säger du? Konstig? Nej, det blir... Kunstig var det på svensk. Det blir lite stift, eller det blir... Det börjar bli lite krystat sådär, lite... Ja, kanske det. Ansträngande. Nej. Nej, ansträngande, det skulle jag tycka det var om jag liksom Lenny Norman skulle behöva använda något förbaskat manus. Mm. Eller som... Ja, inför på Lenny Norman, är en mycket rolig person. Men så, va? Så att nej, jag gör inte det. Jag använder aldrig manus. Martin Ljung exempelvis har en gammal humorist. Han är väl uppåt 80 nu. Han var ju väldigt rolig på 50-talet och 60-talet och det. Han körde ju alltid efter manus. Men han hade ju så bra manus att det blir roligt i alla fall, va? Men jag skulle aldrig kunna köra efter manus. Kunna skulle jag väl kunna om det vore en pjäs, men när jag går in och gör någonting så är det, här kommer jag och nu är jag sån här precis i denna stunden och nu kommer det som det vill här, va, härifrån och härifrån, så får det bli som det blir. Jag har varit först spelat piano, klassisk piano, ja, till jag blev 21 år. Ja. Och då slutade jag för att jag var så nervös. Mm-hmm. Det har jag klart aldrig att slappa av när jag spilte. Var du nervös inför publiken och publikum? Ja. Så jag slutade hoppa av. Jaha. Men det där hade jag väl också i början av min karriär, om man säger så. Att det kunde ju vara lite nervöst ibland. Ja, nu tänker jag på när jag var 15 år och uppträdde med Leon Jones orkester på någon skolfest sådär. Men redan då tänkte jag så här, okej, så här, va. Nu går jag in på scenen. Säg att det står, ja, många kan ha varit där, 500 personer kanske. Här står 500 personer. De tittar ju på mig så. När jag står på scenen står de och tittar så. Då är jag ju egentligen ensam med var och en av dem. För de står ju inte så här och tittar på varandra. Tittar på honom, hur han ser ut. Eller, ser du vad dum han ser ut? Och liksom, va? Ser du hur han ser ut? Så där står de inte. Utan de står ju och tittar så, va? Så det är ju inte 500 personer jag talar med. Det är en person. Fast 500 gånger. So what the fuck? I'm the star, I'm up here and you're down there. So there. Då har man väl ingenting att vara nervös för. Det är bara att gå in och lira och se glad ut. Eller? Ja. Jag har skönt aldrig det när jag styrt piano. Nej, men ja. Det är olika människor ju. Det kanske jag. Som man brukar säga, det var väl inte meningen. Det skulle bli konsertpianist då kanske. Jag prövde ju helt enkelt 21 år. Ja. Man kan ju ha det som...
som en personlig tillfredsställelse kunna sitta här hemma själv om när skymningen faller och köra en liten låt på piano och tycka att det låter bra så där. Så att man kan ha mycket glädje av musiken privat också. Framförallt privat. Jag tycker det är så jävla fint med alla såna här smågrupper som håller på. De, ja, de kämpar med många gånger. De vill väl också komma med i tv och bli kända och så, va? Men så blir de aldrig det. Jag tycker inte man ska ha den strävan om man håller på med musik. För först och främst är musiken glädje för dig själv. Bara detta att du kan spela ett instrument. Du kan plocka upp en gitarr och slå några ackord och sjunga en låt. Eller du kan sätta dig vid ett piano och spela någonting. Bara det är ju, det är inte så bara. Det är just det som är det fantastiska, att du kan spela ett instrument. Sen det där att man vill slå bland människor och bli berömd och rik. Jag tror det är en liten sjukdom människor har. Man vill bekräfta sig själv. Och det bästa sättet att bekräfta sig själv då är att få andra att beundra en. Vilket ju är ganska idiotiskt, för att de andra liksom jag, de är ju idioter de med. Så om de tycker att jag är bra eller att de tycker jag är dålig, det har ju ingen betydelse. Det är ju bara människor. Det är ju en samling celler som har fått en hjärna som kan tänka, röra sig, manipulera så här. Vad de tycker, det har väl egentligen ingen betydelse. Utan det är ju vad... Oj, förlåt. Nu sitter jag här och spyttar. Honi. I alla fall. Det är ju vad jag tycker som räknas. Så är det för alla människor. Det är ju vad jag tycker som räknas. Om man inte älskar någon förstås. Och hon eller han gråter och är ledsen för någonting. Då vill man hjälpa till. Vad är det fatt, vad är det fel, vad är det, kan hjälpa det med pengar eller mat eller på något sätt. Men annars, jag menar, i samvaro mellan människor, det räknas ju inte vad de tycker. Det är ju vad jag tycker som räknas. Om jag tycker att det låter bra när jag spelar piano eller gitarr, då låter det ju bra för mig. Sen om de tycker att det låter skit, det får det väl de tycka då. Det kan inte jag då för. Då kan jag väl köpa en bandspelare och sitta och spela in mig själv och sitta och lyssna på det sen och ta en grogg eller något. Eller en kopp kaffe om man är inne på den bogen. Så det var inte det som var din motivation till att bli artist och få en bekräftelse för andra, för publikum? Jo, ja. Det var det ju. För att redan när jag var liten så bestämde jag mig för att och bli rockstjärna. Och då hade vi en kille som fortfarande lever som heter Little Gerhard. Ja, han heter väl Carl Gerhard Lindström. Vad sjutton han heter. Men han kallades för Little Gerhard i alla fall. Och han körde en låt som heter Bonacera. Bonacera, signorina. Bonacera. Well, it's time to say goodnight to Napoli. Och jag tyckte det var jättebra. Jag var 10 år och bestämde. Jag ska bli rockstjärna precis som Little Gerhard. Och sen så var jag väldigt ofta, jag var ju mycket mobbad i skolan. Och just när han slog igenom med Bonacera så gick jag i en skola där jag var väldigt mycket mobbad. Och då hade jag ju drömmar om att jag ska bli rockstjärna och så ska jag komma tillbaka. Och så ska jag sjunga i aula för dem, rock'n'roll, och då ska de få stå där nere och liksom ångra att de har varit så jävla dumma mot mig när jag står där som rockstjärna. Jajamensan. Och så gick åren då. Jag lärde mig inte spela något instrument. Jag lärde mig inte spela något instrument förrän jag var det var väl året jag fyllde 15. Och jag jobbade på en bondgård. Och så tjänade jag ihop 90 kronor kostade min första gitarr. Det var väl ungefär vad jag hade tjänat då under hela sommaren på den här bondgården. Jag hade 2 kronor i timme. Och då började jag göra låtar och sånt, va. Och då var det ju fortfarande det här drömmen om att jag ville bli känd och stor stjärna och berömd och miljonär och det. Men sen så gick det så långsamt. Allting gick så långsamt. Så jag hann att vänja mig vid att komma in i branschen, va.
Så det var inte så att jag ena dagen var jätteokänd och nästa dag var the big star, va? För hade det gått så, då hade jag säkert blivit stor i korken och då är jag fullkomligt övertygad om att jag hade varit död idag. Jag hade som Eddie Cochran, jag hade kört ihjäl mig eller dödats i någon flygkrasch som Buddy Holly eller någonting sånt där, va? Om det hade blivit så. Så att, ja, jag vet inte. Men i alla fall så, och då gick det så långsamt så att då hann man ju att mogna med hela det här konceptet. Att jag faktiskt så småningom blev Eddie Medusa och att jag märkte mer och mer och mer och mer hur populär jag faktiskt var. Men det kommer en liten, kun en lille by i taget, va? Så jag hann och ackumulerade och smältade. Så för mig så är det är ingenting. Det är ett yrke. Han går till sitt yrke, han är svarvare, han går dit och svarvar. Han går till sitt yrke, han är fönsterputsare, eller han är lärare, eller han är polis. Det är ett yrke. Jag går upp på en scen och ställer mig och gastar så gott jag kan. Det är ett yrke. Det är inte så att jag står och tänker, åh, jag står och ner och diggar mig och jag är Eddie Medusa, jävlar vad brudar jag ska knälla ikväll. Utan jag står och tänker, inte det här slut snart så jag får åka hem till hotellet och lägga mig och sova. Hur många låtar har vi kvar? 6, sa jag. Okej. Så där kan det vara många gånger, va? Det är ungefär som du kommer på fredag eftermiddagen och klockan är 2. Du vet, du ska sluta klockan 4. Redan klockan 2 bör du titta på klockan. Liksom. Är inte slut snart så jag får gå hem. Så där för alla. Ja, så att det är no fucking big deal, det är jag. Nej. Jag hade ju upplevt det som så att det skulle vara något stort och särskilt. Men jag upplevde ju i mina drömmar när jag var liten och med båda ser och när jag köpte min första gitarr och det då, va. Då upplevde jag ju det i mina drömmar att den där tjejen som jag är så kär i nu som nobbar mig. Vänta till nästa år när jag kommer tillbaka och står på scenen i folkparken. Åh, vad hon ska stå där nere och gråta och ångra sig. Och så står jag bara där och alla skriker på Eddie Knowles, som han kallade mig då, va. Men det där försvann ju med tiden. Så det blev vardag av alltihop. Och det var väl det bästa som kunde hända, tycker jag. På lång sikt? Ja, nu har vi ju inte så jävla lång sikt. Nej, vi dör ju ganska omgående. Det är precis, vi hinner krypa ut och sen ska vi traska runt här ett tag och sen är det dags att grävas ner igen. Så det är inte så mycket att vinka på. Någon jävla Metusalem lär man ju inte bli. Jävla. Metusalem. Vad är Metusalem? Han blir 900 år. Gammal som Metusalem. Ja. The Holy Bible. Eller om det var Abraham. Men man brukar säga gammal som Metusalem i alla fall. Han blir gammal utav helvete. Men du har gjort det bästa utav. Du har gjort. Brukt använd tiden bra. Nej, jag har inte gjort. Jag har söpet på det mesta. Jag skulle nog ha kunnat gjort den bättre. Och mycket bättre. Och 10 000 gånger bättre. Men det är bara det att. Nu gjorde jag inte det. Och det. Det är ingen idé att sitta och titta i backspegeln, för de tiden är borta. Och jag tittar inte framåt heller, utan jag ser på nuet så här. Men jag vet, jag ska upp och uppträda ikväll och sen får vi se hur det går. Och sen lever jag då efter den spelningen, så åker jag tillbaka hit och sover. Och lever jag imorgon så åker jag hem igen. Så tänker jag. Så att jag har ett sånt kort perspektiv hela tiden. För att har man en gång insett till 100% att man faktiskt ska dö, då blir livet aldrig detsamma igen. Aldrig. Jag bara hoppas så att så få människor som möjligt, eller så många människor som möjligt, slipper att uppleva detta ögonblick i sitt liv. När de faktiskt inser med hela sitt hjärta och hela sin hjärna att de kommer att dö.
för då kan aldrig gräset bli lika grönt längre. Då är livet förstört. Och då får man göra det bästa av det från minut till minut. Som sagt, man får göra så gott man kan här. Och det gäller ju alla människor. Det bästa rådet en annan kan ge till fans, så står det: tänk inte. Det lönar sig inte. Tänker man för mycket, då blir man tokig. Det är bättre att ta livet som det kommer. Kolla lite fotboll och hålla på och snacka lite med kompisar och rasta hunden och ja, alla de där vardagssakerna. Tapetsera om något rum eller byta olja på bilen eller någonting sånt. Det är väl ungefär det livet går ut på. Att inte titta för långt över det där staketet där den andra sidan ligger. För vi vet inte hur den andra sidan ser ut. Det vet ingen människa. Så där har vi ingen tröst att hämta. Vi vet bara om att vi lever här och nu. Och det kan ta slut så här. Så det är svart. Var vi klara nu? Ja. Ja. Vi är färdig. Jaha. Jag har ingen mer att spöra dig om akkurat nu. Nej. Hvis ikke du har noe du vil spørre meg om? Er du kåt? Nei, jeg bare skoer igjen. Jeg har kjæring hjemme, må ni tro. Men om jeg ikke hadde haft det, da hadde jeg frågat deg, er du kåt eller? Og da hadde du sagt det. Nei, det er jeg virkelig ikke. Nei, da så. Skit i da. Nu ska du ut och ta oss. Och sen nu spytte mig i ansiktet, va? Nu ska vi ut och ta en smoke. We'll be right back.
skinnet bakåt, ta skinnet framåt. Och så om inte hit och snacka på. Wow! Nu kommer det bästa med finkulturernas finkulturmästare, Eddie Meduza! Socialdemokraterna!